Så ska vi köra sen. Taj 100 skin. Nej, det här är inte Taj 100 skin. Det här är Taj 100 skin. Men jag har inte det. Jag har fått det. Här, challenges. Här är. När man klarar av alla challenges, här så har jag fått det. Det här tack till Gurra, kärlek till dig. Tjena kungen, hur mår du? Part of the... Tjena Alvin och Daniel. Hur orkar du vara live? Ja, jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning om hur jag orkar. Jag vet inte vad jag orkar. Finns en plats ledig till? Eller har du vilka någon du vill med? Jag vill bara se Taj 100 skinnet LOL. Tjena Anja. Kung är du. Välkommen tillbaka. Jag tror inte det är någon i min chat som vill ha med. Ska han ha med här på min stream? Lukas. My, by the way, Svensson. Tjena. Jag vill snälla. Okej, vad heter du, my by the way, Svensson? De kollar mitt skin. Xhen, tjena. GG. GG. Inte spamma Xhen. Inte spamma för mycket. Snälla. Jag är inne på varje livestream. Ja, det är du faktiskt. Det är ingen fara, Xhen. Vänta, förlåt. Vad heter du? My by the way, Svensson. Item shop. Så här ser item shoppen ut. Moistimer med snygg. Den här stylen är snygg. De här två är mina favorits. Och sen det här har en ny style. Ja, det här är epic. Jag kommer vara inne hela tiden. Tack så mycket, Ania. Du är riktigt aktiv alltså. Kjäl till alla. Kjäl till dig, Xhen. Louis, gå. Vi passar det här backpacken till det här skinnet att göra. Okej, där har vi den. Vi får prenumerera då. Fast jag väntar. Trill 1, 2, 3. Det verkar gå i alla fall. Sätt in om du fick den. Så kan jag... Trille, 1, 2, 3. Okej. Nu, Anton, nu är det inte långt kvar tills jag når min första stolpe som jag vill nå. Stolpe? Ja. Ja, alltså, subs. Nu är det... Trille, 1, 2, 3 gick inte adda. Kan du adda mig istället? Adda min epic. Trille, skriv när du rinner sen. Ja. Epic. Hoppas man inte får funka. Varför funkar inte Nightbot? Den kanske inte vill funka. Testa Trille 2018. Okej. Okay. Jo, men den funkar innan ju. Ja. Vilken trill. Adda mig istället. Nadolski 90 heter jag. Adda mig istället. Men där G sätter jag för G. Ej, 100 prenumeranter, Anton. 100 nice, prenumeranter. När då ska 90, ja, precis. Se på Mr. X, kolla på Mr. X när han skriver. Det är min epic. Adda den, så kan du vara med Svensson. Kärle till alla som är inne. Tack så mycket alla som prenumererar på min kanal. Tack så mycket för att ni har hjälpt mig till 100 subs och
Kattis. Jag vet inte vad jag ska göra. Ja, kung är du, Leogi. Skriv Svensson när du är inne. Tjena Lukas. Hej, hej, hej. Jag kan. Nu. Tjena Espesula. Välj hjärta. Skriv när du är inne. Jag kommer med snart. Ja. Grön, för grön är min favoritfärg. Hur menar du med snart? Okej. Då får du med sen då om någon annan vill vara med nu. Det finns en plats till nu. Okej, chatt, ni som är inne på min stream, säg vilka skin jag ska köra med. Ska du vara med nu Svensson eller sen? Jag går och ger Jesus mamma, ska jag vara glad? Ja. Det är bara Loki. Tog du allting? Du har ju fått äta jättemycket. Jag kanske vill testa mamma, jag gillar inte honom. Det är så jäkla mycket. Det är bara lakrits kvar nu. Sen, okej. Okay. Tjena Slashy, tjena, välkommen till det streamen. Någon som vill vara med nu så finns det en plats. Annars så kör vi banana, så länge. Banana. Annars kör vi duo så länge. Okej, okay, vilken back? Ska jag köra med någon backping eller inte? Hur mår du Slashy? Hoppas du får det kul ikväll. Kommer snart, okej. Okay. Okej, okay, Espesula, du kommer med fast det är du mycket då. Ja. Har du ingen annan mick då? Hej Filles, hur mår du idag? Espesula, vad har vi dig? Koning. Vänta, koning. Espesula, vänta. Tack tillsammans, jag mår bra. Härligt att höra, Slashy, härligt att höra. Kul att du mår bra. Hoppas få en riktigt kul kväll och helg och sånt. Jag är på väg in till Fortnite, okej? Okej, är det Legendary? Okej, okay, vilken av dem Legendary är det? Sätt in du inne sen. Ja, Johannes, det kan vi nog göra sen. Är det en här? Det kanske blir en sen stream som vanligt. Det skulle inte förvåna mig alls. Det blev nog inte som igår, jag la mig i 7 måste. Helt slit alltså. Nu ska jag se. Vänta. Kan du bli imorgon eller på måndag, likea på när jag är på någon, du är bäst Anton. Tack så mycket Lukas, detsamma. Och nu kom Nightbot, wow! Är det jag som är blind chatten eller? Är inte på humör då. Jo då Filles, kom igen nu. Du ska vara lite glad nu. Rad 1, fjärde platsen. Du är en fin människa, Filles. Glöm inte det. Är den här? Golden. Kärlek till dig Lukas, jättefin text. Uppskattar verkligen det. Tack så mycket. Pickaxe då. Du är också bäst Lukas. Ni alla är bäst. Glöm inte detta. Allihopa. Även på Vickans stream. Ja, alla. Kärlek till allihopa. Hoppas alla är bra och sånt. Glöm inte att vara stolt över er själva och tro på er själva. Det är det viktigaste. Och vara er själva. Det är mitt motto. Ja, jag ska kolla Slashy. Jag ska kolla snart. Nu har du din kanal här så jag kan titta. Okej, så vi kör. Fork. Low and slow. Okej, den här. Du behöver inte sluta skriva, Fille. Du behöver inte sluta skriva. Du kan skriva, visst. Vad ska jag köra med för glider då? Mm. Är du inne i nyhetsbesula så vi kan börja köra? Jag ska se på måndag. Nice. Jag kan titta då, Lukas. Espesula, där har vi dig. Ja, om du är med hela tiden, Fille, så kan du vara med sen om du vill. Också, vinst för season 10, okej. Okay. Okej, nu har vi så här.
Han Fabian han sitter inga åt, så han ska ju köra med sen. Ja. Han sitter inga åt så länge i alla fall. Same coach, hej. Tjena. Hej Spesula, Anton. Vad händer med mick då? Hör man mig nu? Ja, man hör dig. Legenden. Vänta, jag måste hitta rätt dans här. Ja, vänta, släck, jag ska kolla nu. Espesula, Anton. Vad har hänt med din mick? Jäklar vad hård den här godisen är. Vill köra snart, okej. Okay. Ja, jag förstår dig, Phyllis. Jag förstår dig. King är du samma kod? Den här tack godisen var ju hård. Tack. Ja, vissa är hårda godis och vissa inte. Vad var det för något godis då? Är gott och blandat. Froxy X same. Aha. Ja men det var skitkul att spela innan alltså. Det var det. Det var jättekul att spela innan. Det var jättekul att köra innan. Jag gillar att köra med alla er alltså här. 10 minuter. Ja. Ungefär 10 minuter. Jag kan inte lova prick 10 minuter men ja. Jag ska försöka. Slacy, varför inte jag prenumererat på dig? Så. Jag ska kolla ditt intro. Väldigt snart. Var landar vi? Saltigt. Hoppa frostigt, jaha. Ska vi salta till nu eller? Det kan bli ganska bra. Ja, nu ska jag salta. Jag måste salta min banan. Du har ju salt i hela din mun nu. Godis. Jag? Ja, salt. Fast det är inte salt. Nej då. Det finns sådana saltgodis, finns det ju. Ja, jag vet. Tack så mycket. Vi är inne på streamen, vilka är inne? Åh, min karta. Jag tar det här lilla huset för jag har inte så mycket bättre options. Ta Frosty nästa, okej. Okay. Anton, vi får droppa Frosty nästa game. Alltså, wow! Hallå, jag kan inte öppna sista nu. Oh my god, ingenting! Nej, snälla, finish inte. Jag måste reviva Anton. Oh my god. Tack så mycket, Foxy. Mamma gillar inte det. Vad kallar det? Tack så mycket, Foxy. Att jag är snäll, ja. Det är jag. Och det är ni också. Hallå, jag är bara mig själv och jag alla har lika värde och jag är bra vän. Jag blev pumpad av en no skin. Hjälp, hjälp, revive me. Easy clap under sig. Anton. Ja, vi fick två wins, det var jättekul. Skitbra, Anton, gick det. Anton, min brorsa, han har Iconic Black Knight och massa och massa rare skins, så han har blivit hackad och blivit av med hela sitt konto. Nej. Han hade Iconic och... Jag vet inte hur mycket. Konto kanske var värd typ 7. Kanske 5000 tror jag. Nästan. Jag ska bara kolla så att... Vänta. Jag ska bara svara på ett meddelande. Ja. Länge ska ni köra hur många matcher? Jag vet inte, ett par, ett gäng matcher, man får se. Lite som jag känner för. Foxy, du är snäll du också. Jag ska kolla Slacy snart på din son. Hur gör du så du kan se i chatten? Jag har en data vid sidan av mig så jag kan se chatten. Kan han likea? Yes. Lyssna på Arnai. Lyssna på Anton. Jo då, du blir inte hatad. Ja, Svensson. Anton, tryck på det. Men så småningom, Svensson kan du vara med också, ja. Så har vi ju. Kan man ringa det på Snap? Ja, inte just nej. Nu. Men annars, Lukas, instring. Man kan inte ringa med Snap nu, men du kan adda med Snap så kan man skriva. Om adda ni vill. Mig på Snap. Du är skitsnäll. Ja, jag är skitsnäll. Ni är också snälla. Jag låter alla vara med och jag hjälper många och jag... Ja. Snoka peking. Och... Ja. Nu ska vi hoppa froska. Skaffa vänner och sånt liksom. Spela med er och sånt. Jag bara mig själv.
Jag får. Jag vill ju se en... Tjena Rökwex, tjena. Välkommen till streamen. Tjena Gucci-mannen. Det är AVG Lamas kompis, nice. Hälsa han, King han. Och du King, som kom in. Jag har det på snap, okej. Okay, yes. Ja, det har du. Inte ringa på snap nu, nej. Inte ringa på snap, men ni kan skriva sånt så kan jag svara om jag kan just nu. När jag inte streamar sånt så är det lättare att hålla på med mobilerna. Ja, ah, nej, du är snäll. Ni alla är snälla. Glöm inte likea streamen. Prenumerera med nya och adda Epic så kan vi ja, köra. Ungefär varje stream så får ni alla vara, försöka vara med i alla fall. Ni som vill. Därför har jag sådana... Pallar inte hälsan. Nej, men du behöver inte. Men King är du i alla fall. Vi hör dig knappt, Anton Espesula, men ja. Vilken är lite konstig då. Jag likar först. Yes. Tack för liken. Ja, jag har ändrat min sens nu, så vi får se hur det går. Åh, jäklar. Hallå? Tjena, vad hände? Jag vet inte, jag hör inte. Ja, men jag hörde inte er. Jag tänkte vara tyst, det blev. Jag ska kolla chatten snart. Ja, man. Jag vet inte heller vad som hände, allting bara... För min kontroll dog och så fuckade allting upp sig. Anton? Ja. Ja, ja, men... Han började... Jag vet inte, eller skulle vi köra... Jag vet inte, eller Elta, vi kan köra snart. Har ni minis? Nej. Jag ska se... säg något jag är bra på. Du är jättebra på mycket saker, Fylles. I'm not good. Då. Jag är inte bra på någonting. Format och sånt. Launchpad. Jag är inte bra på någonting. Jo, det är du visst. Jo, jag är så bra på en sak. Att vara trash. Vill du köra imorgon? Ja, vi kan nog köra imorgon. Absolut. Ja. Hallå, ja. Anton, jag tror man ska... Om någon säger till dig ja, Lucas, att kan du är sämst på allt. Anton, om någon säger så här till dig, du är sämst på allt. Då ska jag säga, ja men då är jag sämst på att vara sämst. Ja, ingen är sämst. Kärlek till alla. Alla. Nej, grabbar. Aha, oj. Det är jag som har blå. Mamma. Vem är den andra? Vem är Sippus? Lukas, ta bort blås Mattlas. Anton, vem är Sippus? Vem är det? Fabian, vad händer med han? Ja, Atlas ut. Ja, men han pratar ju i... Vad heter det? Han pratar i partychat, gör han. Eftersom vi pratar i... Ja, men vem är Sepsu då? Jag vet, ni är random tror jag. Men jag tror inte random. Men kanske... Han kanske glitchar sig in i vår game. Han ska ju inte kunna komma in, eller? Nej, jag vet det där jag också tänker, jag bara... Kan jag förklara det? Chatten. Ja, ja chatten. Varför jag hade en kille Fabian som är sitting out i vår lobby och nu tar vi squad och nu är han ändå med där Fabian men han är ändå sitting out. Nej, det är inte Fabian va? Nej, är och ändå, Fabian? Nej, han heter Anton, Fabian. Vad heter det? Och nu Fabian är det en annan där vi, så vem, kan, hur, vad händer liksom? Anton, vad heter det, Fabian i partychat, vi är ju gamechat här vi. Ska vi till partychatten då? Ja, vi går dit. Vi går till partychatten, alla. Ja. Anton? Så. Fabian? Hallå? Tjabba! Anton, kom, jag kör. Vi började lite så länge. Men... Anton, jag kör. Kom. Anton, bakom dig.
Hur går det? Jo, du tog ju sitting out och vi tog skåd. Då ska du vara med egentligen, fast du inte är med. Då ska du vara tre som bara kör. Men vi är fyra här nu. Det är någon random som har hoppat in här. Jag vet, men jag fick en random, varför jag inte var med då? Jaha, man får det. Det är det nya nu, eller? Nej. Nej, men säg, om jag är sitting out och ni kör skåd till. Alltså jag är med i partiet, men jag är inte med i partiet. Anton sa att han inte hade ett skadfil. Förut så har vi ju kört här och då har det blivit bara tre stycken, även med fil. Så skadfil. Det kanske är det nya. Anton kanske råkar äta på skadfil. Ja, det gör då. Sätta bort det sen. Jag är ju fan i godistomaten alltså. Blir det bra då till slut? Ja, blir fan bra skitbra alltså. Jäklar. Ja, visa mappen 20 sekunder. Vadå visa mappen 20 sekunder? Ja. Anton, det har folk här. Bacon, stekta köttbullar och pommes. Ja, nice. Det är bra du äter. Gotcha, bitch. Är ni knockad? Nej! Nej, vad taco-grejen. It's taco time. Hjälp, jag skulle gärna behöva. Baconen blev dock lite bränd på kanterna, men det gör inget. Nej, jag kommer bli lite... Tjena, Sampe! Se timmen när jag kan ringa på Snap, ja. Det kanske blir natt. Kanske då. Bara han jag dödar då? Jag dödar ju en... Jag har ingen clan. Har jag inte, nej. Och jag har inte en clan. Vart tusan är den där personen? Åh, ja, bra. Jag börjar dansa. Så jävla gött, för då får man mer liv. Amanda, det är bra för mig, för jag får mer liv. Jag får fullt sött lilla Anton. Alltså, problemet är att man kan inte droppa vapen. Ja, ni gick in här. Tror jag. Så kommer Anton och lootstilar. Sen, men, säg vad du vill ha. Vill du ha skott? Hur mycket? Jag behöver shotgun-skott. Okej, sen ger skott. Jäklar, det ekar. Mer? Nej, SMG-ammo. Följ Samuel på Insta. Vill du vara med i min clan? Ja, jag vet inte. Vi får se. Vad vill du ha, sa du? SMG. Hello, Anton. Tjena. Drava AR, Anton. Drava AR. Ja, just det. SMG. Vill jag tillbaka? Ja. Bra. Tack. Oh shit, here we go again. Alltså, wow. Alltså, lite kul, för det vi kan, se, Slasher, vi kan ta det på... vi får se. Vi får se med klanen där. Nu, jag ska äta tacos. Ska du idag? Tak. Nej, jag äter tacos i Fortnite. Ha upp din kontroll, det finns en lampa för mig här nu. Och här, en rocket launcher. Nadolski. Vadå jump in? Varför kan du jumpa in för då? Okay. Men, min kontroll är dum. Nej. Jo, men den är jätteseg. Ibland hakar han upp sig så händer det ingenting liksom. Jag får inte köra. Okej. Okay. Tjena Arsenal. Ja, jag vet du Arsenal. Jag känner igen från bilden. Tjena SLZ-klan. Åh, wow. Nej, vi drar ut härifrån. Kan inte vara här inne. Sampe, du får adda mig på Epic stället. Nadolski 90 stället, det är lättare. Är det faktiskt. Det är mycket lättare om ni addar mig. Kom, vi dra till de andra. Här borta. Vad hände med... Okej, han lämnade. Vickan? Vad hände med Vickan? Okej.
Okej, okay, it's won't crack, okej. Okay. Varför står alla AFK? Wow. Kom till mig, det är folk här borta. Var det gott, Fabian? Va? Vad sa du? Hallå? Var det gott? Så är det inte. Ja, var det gott? Mm. Eller är gott? Synd om Anton. Ja, det är synd om mig. Ja, men det är bara ett på bara. Wow, helt skåd. Har du vunnit i matchen eller? Nej, en hel skåd. Bara på mig. Är du själv? Nej, det dog. Okay. Vi dog. Den där random människan stack. Eller, ja, hände något. Och Vickans internetschapa, eller Fortnite då. Och sen var jag och Anton kvar. Så nu får vi ta in han. Vickan där. Tjena MC GF Örik. Ja, mitt förhållande att Frösna skulle börja fighta. Ja, GG. Har du DC? Ja, jag har DC. Jag tror jag ska ha den som command. Nu ska jag vicka med mig, ja. Fast min lyfta funkar nu. Mm. Ja, där är min Discord. Vad står det? Ja, nu. Jump in sådär. Bra. Kör vi du eller? Vickan ska vara med. Ska Svensson ska du vara med då. Det kan vara med sen. Polisen. Kjell 3 får på. Hallå? Anton? Espesura, ska du köra med eller inte? Eller ska du köra sen? Anton? Ja. Tja. Tjena. Om jag lämnar så här för att min lillebrorsa drar ut internetsladden hela tiden. Jaha. Jag kan inte trycka ner pilen igen. Alltså vad är det här för spil? Du vet, det är någon bugg. Oh. Vem är du ska bjuda in? Anta vem är du ska bjuda in? Jonas GBY BB. Adda mig i Svensson så får du med efter. Skriv in Epic. Jonas. Ja, Fille, jag lovar det först. Först Fille och sen Svensson och sen får vi se. Toppa Fital. Ja, där har vi det. Kolla chatten, Vickan. Jag ska, vänta. På Filles. Annars måste jag ta sittning, annars måste jag ta select game mode och sånt. Jag kan göra det, men det, Lukas, och, vänta. Det brukar släppa när man har kört ett game eller något. Vänta. Vad heter det på DC? Jag skrev det där. Jag gör det igen. Jag tar DC igen. G-B-I. Där är mitt DC. Nej, fail to send friend invite. Okay. Vänta, jag ska försöka igen. Annars får jag ta select gum mode och sen får jag bjuda in igen. Där är min Discord, där kan du göra. Nej, jag vet inte. Vänta här, Anton, jag skriver mitt epic i chatten så han kan adda mig. Mm, gör det. Anton? Ja? Gå till select game. Ja, men då lämnar... Ja, jag bjuder in er då. Ja. Jag börjar om här.
Vänta lite. Hallå? Hej. Känner. Nu funkar det. Så, nu funkar det. Annars kan vi ta snack sen. Ja, det kan vi göra. Hur ska vi ta ett snack, menar du? Joina nu. Har du något bra klarnamn? Jag vet inte. Jag är inte bara på att hitta på namn just nu när jag streamar det. Jag får tänka ut något i så fall. Ja, snart Svensson. Du får vara med efter Filles. Ja. Anton, det här skinnet har fått en egen rarity. Har det. Det här skinnet. Jag har fått den rarity heter Dork. Mm. Joina nu då, Fille. Ja, påminn om Nightbot. Ja, det kan vi göra, Clan. Kan ta en snack om Nightbot. Och jag kan, nu måste jag. Etta, ja, droppa fake. Filles, joina nu då. Okay. Om du skulle vara med. Det går inte att bli dropp. Tryck då select game mode som jag gjorde. Och sen trycker du kryss och så börjar du om och joina. Då ska det gå. Är Fortnite kul? Eller inte? Gör det nu, Filles, det går. Select. Jo, gör det. Ja, gör det igen. Då ska det gå. Här. Nej, men jag vet ett annat. Man går in så här. Oh, ja, men du. Så, ja. Hallå. Hallå. Hoppas vi ses snart igen. Anton, min bror. Tjejfil, Michaela. Make it rain. Kan du kusha? Men var försiktig nu. Wow, Slacy. Alina Berila till dig som vän. Vem är det? Selectable styles. Snyggt intro, Slacy. Kom igen nu, spel. Fabian, ska du streama med idag? Kan du gifta skinnen av den? Nej, jag har inte den. Jag har inte den dansen som man behöver ha för att gifta. Nice. Det gillar vi. Yeah. Ja, detta på DC. Ja, jag kollar den nu. Åh nej, fixa nu spammas de där också. Nej, men jag orkar inte. För då kommer det bli jobbigt, för då kommer alla fråga, kan du gifta, kan du gifta? Vad är det? Aha. Att vi drar fatal. Jag har accepterat nu. Din vänförfrågan. Fatal. Lukas, vad har du? Lukas, vad har du för jäkla setup under mig? Han har ju för en iPad, en dator. Ska du köra sent då, Fabian? Ja. Vad hoppar vi? 5-6 igen. Ja, Anton. Ni har ju gått online och börjat spela, då hade du slutat idag. Då hade du slutat din livestream för en timme sen. Jag skulle sova då. Åh oh, nej. Jag la mig vid 7. För att jag var trött då. Jag kommer inte nå hela vägen. Alltså jävla bög, han har 5 HP, alltså jag kommer radera det här spelet. Nej, det gör du inte alls. Loni, ska ni droppa nästa attack? Varför vill jag? Jo, men jag kommer visst radera det här, för det är så jävla tråkigt.
Det är inte kul, han har ju fucking AK, jag är en digel. Wow. Klart så ska jag vara så dålig så jag dör. Jag var dålig där. Shit vad dålig jag var där. Kärtarella, kärtarella. Nice, du var bra på det. Nej. Det är så jävla sämt. Kan jag spela med ingen kontroll? Jag kan spela med min mus också. Anna, jag mår bra. Jag mår jättebra. Hur mår du själv ikväll? Hoppas du haft en bra dag. I wish I could turn back down to the good kind. Kärl till alla som är inne i alla fall. Ja. Jag går bara där. Han andra gick ju käka eller någonting. Ja, han skulle gå och käka. Hon fyllde sig. Jag skulle veta, nu kommer han bli AFK i gamet. Och så kommer vi bara vänta tills han kommer tillbaka och vi ska kunna köra. Ge bara ny lobby. Eller kika. Innan... Webcam. Ja, jag har webcam men jag är så jävla ful. Så jag vill inte använda den. Jag kan spela med, va? Vad är det för, nej. Jag blev kallad, Anton, du vet Elton. Han tycker jag ser ut som min 7-åriga lilla brorsa. Han håller på att reta mig för det hela tiden. Okej. Okay. Vad är ni för det? Det är lite taskigt ju. Snart Johannes. Ni får se när. Det är rätt många som kör lite grann, så vi får se. Ja. Det brukar avta om det är senare kväll, liksom. Lite så här lugn och ro. Snäll, kontrollplayer nu. Någonting av ljudet då. Men du ska vara med sen Svensson också, ja. Åh, wow! Kobe! Men bryr dig inte om Pelikanin XT. Jo, men jag tycker bara själv att det är ful. Bara äta godis, dricker läsk. Nice, du kan inte ha en brett ikväll ju. Jag tycker själv är ful. Nej, det är alla inte alls. Nej, men du ska inte lyssna på alla som säger negativa. Nej, men jag lyssnar på mig själv. Jag lyssnar på mig själv. Lyssna på dig själv och de som ger bra och positiva vibbar. Ja. Kolla, så här. Man ska inte lyssna på dem. Det är en sån elsak, alltså. Vad är ens teamix? Min fråga. Jag vet inte vad de ska komma resten. Och nu håller jag. Men vet du någon bra klan? Jag vet inte. Slashy. HBK. Jag vet inte. HBK. Vad är det för klan du menar vi ska ha? Eller vad menar du? Vad har den killen på mig? Vad är ens teamix? Jag kollar på kungen. Tack så mycket. Kärlek till dig. Åh, nej. Kärlek till dig, Anton. Okej, jag pushar bara. Ja. Okej, jag kör med facecam bara för att jag fått 100 subs. Jag kör med det. Gör det. Vågar man? Fortnite-klan. Jag har pushat folk, men jag vet inte vad som kompisar. Fortnite-klan, ja. Oj. Oj. Det var... random. Nej, jag brukar med. Vem streamar? Det är Exotisk Vickan. Men är du live? Han heter Mr. Ja, oh, jag är live. Jag var så sugen på det. Det är därför jag sitter och pratar lite grann också. Tänk väl det. Jag försöker ta typ. Checkade det bad gameplay. Hej. Han är bra. Fabian är bra spelare. Men det är bara med spela på mus och keyboard. Jag vill testa så här, jag vill testa kontroll. Ja. Mr. Ananas heter han. Mr. Ananas. Anton. Hur ser du hur det går här? Skriv i chatten i micken. Men jag är inte inne på det här kontot. Okej, vänta. Vänta lite, jag ska skriva. Det var ganska chill att spela på kontroll faktiskt. Det är mindre släktigt. Ja, det är det. Men bygga är ju lättare på dator väl? Ja, eller jag tycker det. Ja. Det vill säga, alltså, man vill bygga skit. Men kolla, jag testar ju en 90 sen nu på kontroll. Det är bra att göra på detta. Kom igen, du cranka för oss. Ja, ni ser det där inte direkt. Mr. Ananas. Skriv du? Nej, det var... Du spelar på datorn.
Luigi. Där är min expirator. Oj, nej, vänta, tjocka, förlåt. Nej, skit i det. De sladdar mig i vägen. Jag vill säga, varje gång man ska visa att man kan och tjocka man. Men det var såhär, nej, men det var att min kontrollsladd som sitter inne i dator var i vägen för mus och fucka. Ja, så men så är det för mig, för att varje gång jag spelar och så chokar jag sen är för att jag väljer ska visa att jag kan något. Ja. Jävla. Mist. Ha. Jag kan länka. Vilken är det? Så snäll. Okej, vi ska cranka lite längre sen nu, boys. Ja, cranka för mig. Da. Så. Så. Ja. Precis. Fast as fuck boy 90s. Inte spamma polisen. Här är länken. Jag har haft det på polisen. Vill ni supporta Mr. Ananas? Och för varje sub så kommer jag däba. Nej, du kommer ta ett ägg i huvudet. Nej. Nej, men jag har inga ägg. Nej, du ska inte ha ägg. Det blir inte bra. Det är lugnt polisen, det är lugnt, lugnt. Kör till det i alla fall. Nu måste jag kolla om jag har gått upp någon sub. Svensson, är du kvar eller? Om du ska spela lite senare med. Okej, jag har gått upp två sub, då är det två däbar. Okej. Okej, ingen kollar nu. Alla kollar bort. Så. Bra att ha facecam då. Ja. Det var nog den snyggaste där med jag har sett. Ja, jag vet. Vi svarar snyggt. Kjell till dig, Slashy. Men jag får prata om det här med klanen sen. Ska vi skapa en till mig? Eller ska vi skapa en tillsammans? Eller vad tänker du? Frågan är bara, vad är det alltså? Åh jäkla, sex inne på streamen! En lama! I trädet! Va? Ser du inte andra trädet bakom dig? Yeah. Nej, inte där! Bakom dig! Andra! Höger! Där uppe! Går du nära? På höger sidan. Wow. Alltså jag är ju fasken. Vi kommer skriva. Jag vet att, ja vi kan köra som Svensson också. Jag har en plan på Fortnite, okej. Nej, jag vet inte hur länge jag ska streama. Det blir säkert så blir det sent som vanligt. Jag ska inte förvåna mig alls. Men inte till 7. Det är lite, jag kommer vara helt slut alltså. Jag har 6 tittare. Ja men jag har inte kommer vi göra en ny, okej. Vill du joina den? Vet man inte jag... Det är kört boys! Hur bläddrar man mellan... så? Nej! Jag är så himla bottig! Så himla bottig! Ja men du kör ju på... kontroll ju. Du brukar ju köra på... Nu är det. Du brukar köra på keyboard ju. Där är du grym. Den! Nej, app. Kom igen då Fabian, kläpa dem. Du, jag försöker här. Oh. You're so good, bro. Nej. Det är rätt alltså. Han är kvar i cirkeln, det är sjukt. Jonas, Filles. Alltså, hur många är mycket tacka med den här saken? Han kommer döda, Fyllis kommer döda. Jäklar hur snygging du är exotisk, Vickan. Mr. Anders. Ja, det vet. Så nu fick ni en like där. Vem var det som skrev namn på Mr. Ananas är Mr. Ananas. Jag skrev, jag länkar det. Ska vi leva eller? Ja, jag gjorde det. Eller här kommer nu. Hon, den tjej. Vem? Det är Filip, den tjej.
Men menar Jonas. Ja, men det är hennes pappas konto tror jag. Kom in i tiden. Kjell till dig. Anna. Hoppas det är underhållande. Kan vi köra du måste dra snart. Vi kan inte köra du nu Edvin. Det är för många. Det är många som vill köra och sånt och det. Det får bli imorgon så fall kanske. Okej, vi lämnar då. Snygg mister ananas. Ja. Ja, det. Yes, det är du. Jag läste den Eddie. Det har varit kul att köra men det vill jag köra lite skåd och sånt. Hallå, är jag den enda som har lämnat eller? Jag lämnar mig då. Bra. Får duktig bli så boy. Jag vill ha dark bomber för då kan jag köra dark eller bright bomber mina. No homo name jag vet. Eller då ska jag kunna köra med bright bombers och dark bombers backbling och sen bright bombers glider. Mm. Anthony tar ju 40. Jag kan också ha nyligen mist ananas, yes. Jag kan till och med ha orkastisk i verkligheten. Ja, men jag tycker du ska göra en ny klan. Alltså, jag kan göra den här dansen precis perfekt. I verkligheten. Ja, kolla, jag kan den i verkligheten. Klan och sånt, vad är det meningen med det? Vad ska vi göra liksom? Nej, vänta, jag måste dansa. Det är precis som när jag blir större nu här och sånt och växer. Då måste jag fixa min Discord och sånt med riktigt sånt här proffsigt. Dum. Måste liksom lära mig. Alltså jag är ju mästare på Orange Justice, oj. Ja, Fille, hon får vara med sen då. Hon får skriva chatten om hon får komma in. Jag lovar henne, hon får vara med, men vi får kicka henne så länge. Hon får skriva när hon... Vi får köra skåd och sånt. Chatten, visst är jag mästare utav Orange Justice? Vi får köra tre fast skåd och så. Waiting for Fabian to ready up. Mm. Men han äter ju. Season säsong 1 100 va? Det är Leo. Leo är noob. Leo is best. Jag lovade Fille som med. Jag är cool och jag sitter på en häst. Mm. Jag spelar Fortnite. Jag har en pump. Jag kan inte matte. Jag är ganska dump. Jag är väldigt cool. Sitter i en pool. Leo är noob. Han är väldigt cool. Haha, join. Nej, han är inte live än. Han är inte live än. Svensson, du kan vara med snart också. Så. Vänta om Leo och Mick. Leo, kompis. Hej. Hej Leo. Tjabba. Ha bra. Kan du vänta lite till Svensson? Är han? Nice. Ja. Lord. Leo är 8 år. 8 år. Men är det bara Fortnite? Var det bäst? Nej, det var inte. Jo, Leo är bäst. Han kommer från Göteborg också, så det är ett plus. Jag ska försöka göra så fort jag kan. Leo is... Svensson. Leo, jag testar kontroll just nu. Men köp på din dator. Ska jag det? Ja. För att? En sak kan jag säga, jag bor i Jockeborg stad. Det kan jag säga. Vad är det? Vad är det för något? Nordhäll? Eller vad heter det? Nej. Nej, jag vet vad det är. Vänta. Norrköping. Vad sa du? Ja. Vad var det han sa? Jag frågade, eller jag sa att jag bodde där Jockeborg bor. Det var en i min chatt som frågade. Så du bor i Jockebojs hus? Ja. Ja, det kan vi göra. Vi får skriva sönslöst. Vi måste veta mer och sånt. För jag måste... Jag bor i hans källare. Han är live. Jag måste... Nej, då ska jag göra fickan. Yes, I am. Jag var live förut, men... Hur gammal är kompis är Fortnite? Ja, ni får säga själva. Ni som undrar ju hur gammal ni är. Jag är 55 år gammal och... Nej, det är det inte. Jag är 8. My brain. Vad jävlar, jag laggade. Nej, du ska dö.
Over when you see Salvation, over loner. I can parkour, dude. Come here, boy. Oh, you think you're so cool? Gotcha, man. Ja, vänta. Jo, jag vet. Jag vet. Kan du vänta lite tills den sån? Ja, men vi ska... Han har gjort många fel, men hatar vi inte för att jag bor i, jo... i samma stad som Jos. Hej. Hej, Leo! Fabian! Nej, jag är så dålig på... Men tack, jag ska gå in i min trap. Kom in, gå in i min trap. Kom in i min trap. Lilla bot, alltså. Nej, han såg den. Nej, ja. Jag har dåligt skador. Nej. Nej, det har jag inte. Varför dör? Anton, varför dör alla? Jag kommer inte klara det här. Det är inte så bra. Jag är 10, nice. 10 bast. Jag är 55. Jag är 8. Nej, det är inte. 8? Jo, men jag identifierar mig som 55. Då är du ett år äldre än Dulle då. Nej, jag är 10. Okej. Hur gammal är jag då? Det vet jag. Hur gammal tror ni jag är? Ja, men jag vet, men jag ska låta de andra säga. 55. Ja, det är 55. 15. Nej, 15 är fel. Mm. Du är tonåring. Ja, det är jag. 0. Du är 13. Jag är 5,5 år. Nej, inte 13. 14. Nej, inte 14. 15. Jag vet. Inte 15. 16. 16. 16, där har vi det. Jag hade rätt. Ni båda sa det samtidigt. Jag är 10 också, ja. Yes, nice, nice. Många... Alltså, jag är unga, härliga energier här. Många unga, härliga människor. Wow. Hoppa. Get aim, med brother. Vet du, han swiper, akta. Han pickar, han swiper. Men han är låg. Nice, ja. Man kan inte mucka med mig och min skor. Precis. Ja, där. Han är låg i. Skjut längst bak så här man ner. Han tog upp all damage. Höger. Han är låg. Jag är så jäkla trash. Jaja. Ett hoppe. Red text. Ja, jag ska bara lämna min tallrik i disken. Jag kommer tillbaka om en 2 minuter. Ja. Och då kanske jag spelar på dator igen. Ja. Det... Men det är inte nice att vara 09 för folk hata på oss. Nej, 09. Aha. Ja, det är lite synd med hat och sånt. Det ska ni ge. Vad är med 09? Jag är 09. Du är 08, nice. Jag är 09. Nice! Mycket ser fram emot. Okej, Leo är noob, han är svettig för han har sockerskin. Vad vill jag med? Men Anton, du är inte svettig. Nej. Om det är något där eller vad? Nej, jag är 55 år har jag sagt. Men alltså jag är född 1908 är jag född. Så det, jag är 08, så jag är född 1908. Mhm. Fuck the dislikes. Dislikes. Ja, kärlek till er som tittar ni i alla fall. Alla. Ja, jag är 111 år. Nej, men jag är 55 år för jag föddes om. Jag föddes på nytt. Jag blev slapp på röra maskin. Men egentligen är jag 55 år för att jag ser ut som en 11-åring. Och är lika trög som en 11-åring. Hur lär du då, Vicka? Vad säger du? Hur gammal är du? 55, så har jag sagt. Är du 55? Ja. Nej. Jo. Jag ljuger. Nej, det gör jag inte. Du är typ
Nej, det är... Wow. Du är 13 eller 12. Bara säga din ålder, det gör väl inget. Eller 10. Alla har varit där och jag är 11. Kommer vi. Du är 11. 11, ser ut som 11-åring. Jag vill... Anton är bäst på forre, tack så mycket. Det är du också. Jag är kanske inte, ja, jag glömde. Jag kanske inte är bäst, men jag är inte sämst och jag har kul i alla fall. Jag spelar. Anton är bäst. Ingen protest. Så du var tvungen att äta. Jaha, vi förstår det. Vi var tvungna och annars får stå där och vänta. Anton är Filles. Bäst. Ingen protest. Var maten god då? Buste. Tjena Rickard. Keen. Kung. Yes. Anton är bäst. Ingen protest. Prostet. Men du behöver inte invänta nu. Nej, okej. Vad ska du göra då, Filles? Ska du spela med någon annan? Okej, okay. Får köra senare om du vill. Healing cookie. Kan vi raida? Men han raidar din första video. Ja, det kanske vi kan snart. Om ni skaffar lite tittare. Jag tror jag tog bort min första video. Om ni går upp till tittare så kan vi kanske raida lite sen. Det kan vara kul. Just det, jäklar. Jag ska försöka jag hitta mig. Jo, här är min. Ja, kör du med Viggo då. Här är min första video som jag... Eller jag tror det här är min första video på den här. Men vi kan raida efter den här... om alla stannar kvar eller tittar så kan vi raida efter den här matchen. Kan vi hitta någon... jag ska hitta någon... nej, kommentaren försvinner, jävla. Wow. Bög. Okej. Jag ska... Ska han ha mitt hus? Nej, vem landar vid mitt hus? Den ska jag dö. Det är två pers, det är två pers. Jag är bredvid dem. Det är tre pers. Ska jag komma? Jag har en shotgun. Oj. Hörru du? Fabian. Ja, hörru du. Ja, hörru du. Men det är, alltså, det är typ 100 pers här. Ja, men jag har en shotgun. Så. Ja, den där. Aj, nu dör jag. Men Fabi. Dör nu. Var är han? Han ska dö. Ja, jag visste. Jag hade ingenting. Åh, jävlar, jag blev låsare i ryggen. Ja, Leo! Var? Nej, jag kommer dö! Fabian! 10! 8! 6! 4! 2! 0! Leo, kan du köpa ner hit kanske? Jag måste kolla. Jag lockar killar ut och de är inte logga dem. Min första video heter... min första video var ett Fortnite-montage. Seriöst. Det var ju så jäkla cringe. Eller jag tog bort många videos, gjorde jag. Jag måste ha shotgun. För många av mina videos förra fick jag så jäkla mycket hat för dem. Vi ska bara heala. Jäkla, den har 51 visningar. Nej, det här var på tiden och jag hette Fysad. Så jäkla. Gjorde han? Jag tog en. Det är med folk. Och heala ner också. Kom folk med. Åh oh, nej, snälla. Kanon bara döda mig. Han fick mig. Han är redneck way there. Han är låg, Leo. Han är låg. Ta honom. Nej. Han är svettig. Han är renegade. Men jag vill se vad hans teammate har för skin. Kan skriva den? Ja, gör det. Slicer, vi ska köra på onsdag. Ja, nu ska vi... Jag vill köra creative, jag vet inte. Ja, men är ni med på raiden nu alla? Nu ska vi raida. Är du med nu, Vickan? Ja, jag måste bara hitta Anton här, jag kanske... Vänta. Alla går in på den här kanalen och skriver Anton och Oscar raid. Oscar Lovander, han har två tittare bara. Han är typ som mig. Ja. Gå in och hjälp honom till... 50 subs eller ja, prenumerera i alla fall om ni kan. Men det här är som jag är den enda som har skrivit. Alla skriver när de ska raid, alla. Jag skrev men det är bara jag som är inne. Ja. Nej men jag Anton är då skrivit. Wow.
Det var bara två personer som skrev långt. Ja, jag brukar. Han kommer från Jönssonstaden, du. Känner du inte igen han, Fabian? Nej. Han är från Jönssonstaden, han brukar skriva ibland. Jo, inte kanske det. Men jäkla ska jag raida han. Han har ju sin profilbild på Jerry, eller han hade det innan. Alltså, tack för raiden. Tack så jäkla mycket. Alltså, det är ju mod och så. Jag vet inte vad man ska säga. Nej, jag vet. Jag är lika chockad själv. Nej, men så var jag. Det jag är lika chockad själv när man blir raidad och de stod liksom. Massa kom in bara. Jag blev raidad. Tjena, Rickard. Jag kunde knappt prata. Jag ska bli gammal. Glöm inte prenumerera på honom. Glöm inte prenumerera på honom. Fabiana, ska vi köra match? Nu så. Jag ser ut som ett jävla pucko. Hashtag friskt annorlunda. Hashtag friskt annorlunda. Ja, det är bilden jag har gjort. Fisk annorlunda, så fan var det? Fråga inte. Jag tänkte på fisk och så tänkte jag på mitt YouTube-namn. Och om man sätter ihop dem är det fiskarna. Aj, fuckad. Hashtag ananas. Varför skulle någon använda den under bilden? Han är ju lite fribild och sånt. Ja, nice. Yeah. Jag säger 16, nu är det 16 annars. I just think, I just really, really wanna die anymore. Fox, same. Är du Sam, är du Fox, är du ditt andra konto eller? Anna är kärlek till dig. Anna är kärlek till dig. Var landar vi? I am iconic. Okay. Vi landar pressen. Anton, var när droppar du? Nu? Jag kollade chatten och kollade jag skrev till honom. Och där är en brut. Jag ska gå för bruten. Åh nej, för en... Vilket skämt alltså. Oh shit, here we go again. Det är en robot Fabian, mig! Ja, Fabian, jag kommer. Åh nej, boys, jag är död. Nej, men jag har också en brut. Och jag kommer och hämtar upp dig. Fabian, hoppa in! Vart är du? Jag är här! Var du här? Vad är du? Jag är här i en brute! Hoppa in! Ah, jag tog skada! Fabian, shoot dem! Oh fuck, this shit I'm out! Hoppa! Anta, kommer du vara jag mig? Anton. Den lilla råtta så hoppa ut den här roboten i fega noob alltså. Den fegis. Ja, bilden blir jättebra. Ja, jag kallar det Anton också. Jag gör det. Oh shit, now we're gonna run. Skjut på den, den är snart död. Bara skjut på roboten. Jag har inga vapen. Wow. Den roboten alltså, den är så givna jobbig. Han försvann, ja. Wow. Leo, kök springer till mig. Vänta, Leo, jag vill reviva Anton. Roboten gick sönder, jag tror Leo kan resa mig. Jag kommer. Anton, I have you. Tack så mycket. Du reviva mig och då ska jag reviva dig.
Tack Leo. Jag har bara Lars och Emil. Jag har kört grann. Och så blir jag klar med challenge. Kör till det Anton, kör till alla legender som är här. Glöm inte det. Det är mig som har revolver. Är det du Anton? Jag vill ha den. Nej, jag bara undrar, jag blev rädd. Det har valt där. Jag hade ingen mät. Alltså, wow. Jag kan inte göra någonting. Så drygt! Nej, alltså. Är det till robot eller? Nej. Nej, det får du på taket där på Dughans. Jäklar, jag blev kärnbombad. De är ju värre än Donald Trump. Var försiktiga, de är värre än Donald Trump. Men döden är dem. Här, här. Vänta, vänta. Ni killar. Kom igen Fabian, din tryhardiga jävla. Fabian. Vilka rest är du Leo samman med? Okej. Så går jag rebootar. Leo kom till oss. Leo, I got you. Vill ni streamsnipa? Fan. Nej, inte streamsnipa. Skriv någon så. Skriv någon nu. Nej, det är bara Anton. Vill ni streamsnipe? Nej, jag tror inte man ska streamsnipa. Har du lite shotgunskott, Fabian? Ja. Mm. Jag ska spela match imorgon. Lycka till. Ni vinner. Sorry, ska vi spela match? Ja, kan jag få? Jag får köra matchen, Fabian. Jag vill spela med det. Är du fotbollsmatch eller? Nej, handboll. Okej, okay, ska du göra det nu idag? Ja, jag har spelat idag också, men... Vi ska göra det? Vilka, vilka, Leo, vilka möter ni? Idag möter vi Vallum. Det var Hof, de är jättebra. Fox, same. Är du... Ska du möta Alingsås? Ska... Är det du säger? Nej, vi mötte ett norsk lag också. Och så Torslanda, vi var mot Torslanda. Men ska ni möta någon idag? Nej, vi har mött någon idag. Det var de vi mötte idag. Men ska du ha match nu ikväll? Nej, jag har haft. Eller jag har haft. Ja, men vilka, jag vill veta vilka ni ska möta. Jag vet inte. Alingsås. Nej, imorgon vet jag inte. Varför ligger en sån guy här? På ett annat konto. Ja, Fox. Nice, på ett annat konto. Varför ligger den såna ankar här inne? Jag vet inte. För du har Leo kastat går, ut den. Nej, jag har inte tagit ut den. Jo, du ska som en young creep. Jag snipar en låg. Leo, du har. Jag tar 110, han är ett hoppe. Come here, aj, det kommer en till. En kille, han är verkligen ett hoppe. Okej, ha det bra, Sixten. Var rädd om den, okej? Ha det jättebra nu. Iconiken är taggad 36 i luft. Hallå, vi pushar. Nej, vi pushar inte. En kille, ett hoppe. Jag pushar för de låga. Ja, jag pushar mig även fast jag är one shot. Men så himla låga, så jag måste där. Jag måste pusha dem. Alltså, åh, jag är så jävla trash. Anton. Jävla fan. Jag tycker att falla mig slå. Bra Anton. En så himla låg, när Nordisk idag där. En så himla låg. Alla är nästan inte låga. Okej. Okay. Leo har där, Leo har. Ja, ah, en kille dödade min låg. Snubb alltså. De är så himla låga då. Undrar om att jag ska ta en liten paus för Fortnite. Nej. Och sen kom tillbaka senare. Åh, det var bra att rifta. Anton, vi måste dra. Vilken enda lugn storm? Nej, jag kommer inte alls dö i stormen. Korten, jag vill ha en kort, alltså wow. Snälla, låt mig inte dö. Nej, så jag ville ta en kort, det vill jag. Är det lugnt?
Ja, det är inte hunnit i cirka annars. Så antingen så överlever två eller så överlever en. Ja. Anton, kom, det är en campfire här. Kommer den nu? Jo, det är någon annan som kommer. Anton, jag måste tända den, för annars kommer jag dö. Leo är number one player i handboll. Nice. Hur många spotter går du på? Jag kanske ska börja fotboll också. Vad kul. Åh, det här är de här det, är det de här aktionen. Det är bara att du håller på med sånt. Köp in. Det är jättekul. Jag ber dig finisha. Han låg. Han är va? Okej, han var inte låg längre. Han var låg. Han är ett hopp igen. Kom igen. Tryck, akta. Finisha. Asså wow, så blir jag one shot såklart. Om fri. Asså, jävla. Det var en svettig sår, han bara pang och sen fortsatt bara upp och sen pang. Bra check. Åh, yes, jag fick två stycken i alla fall. Mm. Det är inte helt sämst. Jag får aldrig bara. Jag hatar, jag vill bara vara med pump nu i den. Och jag vill bara ha så jag kan lägga upp en video. Skaffa lite som vi körde igår. Så här random fill och så snacka med roliga folk och sånt. Kan vara kul. Nu fick jag en glider. Efter det här gamet kommer jag nog upp i tier. Tier. I am very tired. Tier är deck egentligen på engelska. Ja, eller är du trött? Eller är du tired? Ja. Anton gjorde ett intro till dig. Nice, då kan jag ha det i min sån här Q&A-video. Vänta. Kanske jag kan ha med om du blir glad. Titta på min kanal. Ja, ska jag titta. Kärlek till dig. Jag måste kolla. Anton. Fabian, är du ready? Ja, en sekund. Nej. Jag ska kolla på din kamera, vänta. Tja. Gidi. Open the shower. Tjena X666. Kärlek till dig Oskar, kärlek till dig. Hoppas det gick upp lite, subs och sånt. Kärlek till dig Oskar. Du är legend, glöm inte det. Jag tror faktiskt att jag tog bort min första video på min kanal. Jag är seriös, jag tror det. Mm-hmm. Jag vet inte varför, men jag fick jättemånga visningar. Men jag tror faktiskt att jag tog bort det, för jag tyckte att jag fick massa elaka kommentarer. Vakna? Nej. Hoppa. Anton, Fabian. Hoppa. Fabian. Ja, men jag skriver. Så. I've right. Ja, Oscar live. Gå in på honom och prenumerera på honom. Fabian, landar vid mig. Jag ska kolla chatten snart. Det är jättemånga här. Wow. Jag har en tactical shotgun och är i bussen.
kan locka tre. Alltså detta måste alla vara på mig hela tiden. Såg du den? Yes, Slice, jag såg den. Tack så mycket, den var jättesnygg. Skicka gärna den till mig. Skicka gärna den till mig så kan jag lägga in i min nya video. Så kan du få en... Kan de försöka komma till mig eller... Kan du få din kanal länkad i beskrivningen också där. Synd att ta kräket. Ja, krya på det också, Liam. Krya på det verkligen. Hur skickar man? Jag vet inte, har du Snap eller DC? Jag vet inte, du måste spara filen på något sätt och sen skicka den till mig. Ja, jag ska... Nej, jag kan spara den. Låt den ligga kvar på din kanal. Jag kan spara den själv. Jag vet hur man sparar dem. Det går bra. Låt den vara kvar på din kanal så kommer jag att spara den själv. Jag kan spara liksom video på YouTube ändå. Det är lugnt, jag fixar det. Jag kan fixa det nu. Åh, det är jättemånga på mig, seriös. Vänta, har vi 11 kills tillsammans? Ja, det är 10. Jäklar. Eller nej, 11 har vi. Vänta, vem har så många? Jag har 4. Det står 10 där. Det står 10 där. Det är 11. Men det var för att du glömt dem. Jag har 3. Jag och Fabian har 8 tillsammans. Okay. Ögonfärg. Min ögonfärg är... Jag har ingen aning. Kan jag använda TQ? Nej. Ja, det kan jag. Hur många duovinster har du? Jag kan kolla det efter matchen. Hur många duomatcher? Jag kan kolla hur många duomatcher sen jag har. Kan jag? Ja, det var de som lärde mig också. Ja. Alltså jag vill ha den där skinnen som man anonymousen har. Okej. Okay. Det är snyggt. Min ögonfärg vet jag inte vad den är. Jag vill att de ska gå in i min trap. Har skickat på Snap, okej? Okay? Nej, jag ser inte att ni inte har hört mig. Jag sitter och snackat hela tiden. Oh my god, min mikro är mutad. Hallå? Nej, ja. Jag ska gå nu, så en paus. Och rolig färg, ingen aning. Ja, jag vet. Spara, jag ska se, vänta, slös. Okej, vi hörs väl sen då, eller? Ej, jag är uppe till 94. Du är king. Ha det bra. Men vad så skulle jag dra? Svensson, ja. Sen Liam. Jag lovar den andra Svensson först. Är du kvar, Svensson, den andra Svensson? Inte Liam Svensson, den andra Svensson. Nu tror han kanske drog dock. Annars kan... Vänta kvar Liam Svensson. Vänta Liam. Buddy. Ja, men vi ska bara vänta på en. Varför livar Fabian? Han skulle... I don't wanna sleep. Jag ska bara komma in, okej. Okay. Ja, du får vara med Liam där då. Mm. Och betalt. Jag tror du är inne Liam. Försök höra vad jag säger nu, vänta. Anton? Mm. Nu ska du gissa vad jag försöker säga. Aj. Ja, vad sa jag? Ingen aning. Nej, det var det som var meningen. Du skulle inte höra. Var det något elakt eller bra? Det var elakt mot mig själv. Fy dig! Du får inte säga saker om dig själv. Du får säga positivt om dig själv. Ja Liam, jag skickar in invite. Vänta.
Den här listan, jag blir galen på den här. När kommer videon ut? Ja, jag måste redigera den först. Om vi har ett hus kommer den ut imorgon. Anton, är det någon mer för att komma med eller? Ja, det är jag. Sen kan vi köra creative, sen kan vi. Ja, kan vi köra den nu? Nu? Ja, för det är kul. Ja. Creative är kul. Eller, det beror på. Vi kör one shot. Ja. Det är jättekul. Tycker jag. Okej, Anton, eller? Gå in på min stream och säg vilken skin jag ska ha. Ja, men surprise me bara. Surprise me. Okej, vänta. Jag ska se till så att jag inte har något skin på favorite. Då kör vi random. Nej! Ja, fuck. Adå. Att du ska säga vad jag sa förut. Mm. Jag är sämst. Okay. Inte alls. Tänker jag spara in den här? Mm. Jag ska inte komma. Jag ska inte ha mitt kärlek. Hur blir man mod? Man är aktiv. Aktiv. Man hjälper till chatten, skriver och hjälper folk och... Anton? Ta bort dumma grejer och ja. Anton, hör du mig? Anton? Ja, jag hör dig. Jag håller på att kolla om bilen. Jag hör dig. I hear you. Inte nu. Hur många mods hade du innan du rensade? Inte nu, Vickan. Vad hände med han? Han försvann, Vickan. Anton? Oh. Hur många mods har du innan? Vi får lämna Vickan, eller ska vi... Kom han inte med eller vad? Nej, han kommer inte med. Är ni i lobby? Nej. Nej, han är med nu. Okej, vad det står att han är inne. Han stod, det var en botta och sen skickade han in bilen. Ja, det står in a game. Eller vad? Man kan ta bort utan, ja, men man kan banna och sånt slags. Man kan banna och ta bort från kanalen och timeouta och sånt. Invan mig, skriv han i chatten. Han är inte här. Ja, jag vet han. Ja, det står... han är i lobbyn, står det. Ja, men vi lämnar då. Okej, okay, vi lämnar. Vi lämnar. Vi kommer till lobbyn. Ja, alltså nu orkar jag inte starta stream. Orkar jag inte. Okej. Jag vet inte. Tycker du borde göra även för att då har jag varit lagt tre gånger idag på grund av min lillebrorsa som håller på att dra ut internetsladden hela jävla tiden. Okej. Det går inte, nej. Du måste ha mod för att göra sånt. Göra vad då? Banna och timeouta och sånt. Ja, hur många hundra mods har du innan typ då? Anta, jag är så nära på att få steal win. Nu har du väl inga typ? Jo, några. Nej, men inte lika många som faktiskt. Anta, kanske 3000. Jo. Nej, fuck! Jag är 60 från Thailand. Eller? Nej. Ja, det var inget. Jag råkar trycka join party på min kompis. Okay, men jag är kvar, okej. Jag längtar tills de nya challengerna kommer ut, för då kommer jag gå upp i Thailand 100. Du vet vad Thailand betyder? Det betyder dick. Ja, jag vet, men... Gör eller? Ja, typ. Kan jag bli mod? Ja, kanske om du är aktiv. Anton? Sonic star, I got me, I'm for the end of my record, this is freeze. Fast jag är glad av att jag fått 100 subs i alla fall. Anton, säkert det. Ska kolla. Ja, men Slashy, låt din video vara kvar, så fixar jag det sen. Jag fixar allt. Låt den vara kvar på din kanal bara. Lova det nu. Anton. Slashy, ja. Har du vad heter det?
vad jag skulle säga, har du fixat? Att om du man skickar över saker till PS, från PS4 till PS4. Från PS4 till PS4? Alltså om jag skickar någonting till någon, ett klipp typ, gör man det? Jakob vet ju, men jag brukar inte spara så. Jag brukar ju... Du måste typ redigera det först, tror jag. Men han är med Sebbe, han skickar på sina. Nackdelen med one-shot är att man inte har några match typ. Du får googla. Eller YouTube. Man har inte bara 100 match. Jag vet inte, jag brukar inte spara grejer från PlayStation och till YouTube. Nej, men du, från PC till PS4 kan du väl? Ja. Det går, för det gjorde väl du... Jag skickade från mitt PS4. Vem ska redigera, frågar Slashy. Vickan. Ska du redigera något video från Playstation? Eller något? Nej, jag kanske ska redigera videon, eller vad sa du? Sa du inget om video innan? Att han skulle vara på? Nej, men... Eller vad pratar du? Jag vill vara redigerad åt honom, men... Det är ingen som vet om man skickar över från PP. Vi drar PP. Man kan inte landa lite längre bort. Ja, okej. Vi landar. Men Anton, alla har ändå bara sniper, så det gör inget. Jag vill hitta dem så jag kan redigera åt, bara för att det är kul. Okej. Kärlek till er alla som är inne i alla fall, alla fem. Åh, vad lagga! Fem. Ja, hela lobbyland är ju fan här. Åh, jävla. Fem också. Det var inte vad jag tänkte. Jag tänkte att noll personer skulle ändå... Snälla, ge mig en sniper. Fortnite, om ni vill att jag ska fortsätta spela det här spelet, ge mig en sniper. Youngcraft, åh nej. Jag heter också Youngcraft. Ja, han och jag fick det också, han som är mitt hus. Jävlar vad Youngcraft, det är only Youngcraft här. What the fuck? Han har hittat 6 Youngcraft och jag har hittat 2. Nej, han hittar 4 och jag hittar 2. Jag har inget vapen. Ah, fuck, han är här! Han är något vapen. Det är den jäkla... Jag håller på att springa efter en drift guy. Och så blir jag snipad i ryggen. Varför heter det... Vänta, om du blir sniperad? Det heter ju one shot. Hur blev du inte one shotad om du blev sniperad? Någon sniper mot mig i ryggen, men de prickar inte. Ja, mot det. Jag tror du menar att de... Oh my god! Oh, han fick en sniper! Varför? Epic Games, ge mig också lite tur. Så... Jag har ingenting. Tjena Jakob, det var inte igår. Jakob, shit, vem? Shit alltså, tjena. Kul att se dig här alltså. Hur mår du Jakob? Jag död, jag har ingenting. Hej hej på er. Lukas, vad gör du? Jag började spela Fortnite i slutet av säsong 3. Det har vi bekräftat nu. Med den här hjärtanet kom ut. Eller hur, Liam? Den här... Den, man slänger upp en sån här grej. Den där röda hjärtat. Den kom ut i säsong 3, så att säga. Ja, det gjorde den. Hej. För då måste jag börja typ slutet av säsong 3. Här är Tudden Borg, Jakob. Kärlek till dig. Åh, precis. Man är inte vapen, dör man säkert. Skönt, Tudden Borg, Jakob. Det var riktigt länge sedan, det var det faktiskt. Men jag hoppas du mår riktigt bra och allting går bra i ditt liv. Och ja, du har det riktigt skönt, helt enkelt. Och du mår bra och så. Familjen mår bra och allt. Oh, ja. Jag börjar season 1, slutet, nice. Vilken svettning. Jag börjar 1 eller 2. Jag har 2 glider, jag säger som 2 glider. Vi får se, Stacey, vi kan prata på Snap sen. Eller skriva sen. Om klanen och om... Om videon och det. Jag har redan spelat in den. Så din fråga kommer inte komma med. Kanske jag kan lägga in den. Någon har lämnat. Vem? Ja, oh, han livar. Andra kan vi köra kreativ nu. Ja, alla kan ju joina då.
Åh, oh, shit, vad kaos. Ja. Ja, exakt. Det här kommer att bli rätt. Nej. Ja. Pick ready först. Öppna inte. Öppna i lobbyn. Öppna i hubben. Det är bäst, annars får vi vänta. Och folk gör. I'll burn it. Men några kan vi göra. Lämna och sånt. Alla kan vara med nu i hela streamen, om ni vill. Jäklar, det här kommer bli kaos. Vi skriver imorgon då, om du vill. Men vad ska vi köra på creative då? Ja, något kul. Vi får se. Något kul den här gången. Ja, någonting, ingen sniper grej. Okej, öppna public nu. Vad man kallar det? Alla kan göra nu. Alla kan joina hela streamen, allihopa, vilka ni vill, hur ni vill. Crazy mamma. In a bad woman, niggas, and I act that kamikaze, cause you know why I strike that. Han joinar lyfta, okej. Vänta, hur många är det inne i streamen? Se hur många som kommer joina då. 6 stycken. Ja, de borde i norra joina. Alla kan joina nu. Vilken ni vill. Ingen joina, okej. Ska någon joina? Alla? Någon? Ni får vara med nu. Ni får vara med nu alla. Anton, nu kan du starta E-Rape Stormen. Nej, det är ingen som join alltså. Ja, men jag bjuder in Biljan och alla de här. Faggy, lägg av. Faggy, lägg av. Han sitter och spelar. Det här är jag när du visar mina muskler. Där är när en kille försöker flexa framför en tjej om att de har muskler. Det här då? Jag bara... Jag bara... Ja, exakt. Och sen bara... Tänker du så här, bara... Oh my god! Nej, jag tänker mer så här, vänta. Du tänker mer så här förresten. Vänta, vad är det? Jag har public, så kan man så. Okej. Ja, men lägg till mig igen, Jakob, och snabbt då. Den är nice. Det hände något, jag var tvungen att ta bort. Jag var tvungen att fixa om. Lägg till mig igen, Jakob. Jag har ni mat? I wish I could turn back time. Alltså, Bill, är du så mat? Oh my god. I wish I could turn back time. I will burn it. Jag har högt mig av. Jag har högt mig av. Minkes käft. Vad gör du där under? Strafing. Jag sjunger säkert på en copyright musik nu. Okej, gör det sen, Jakob, när du har en bild. Jag blir aldrig. Alltså, Lukas, lägg av och sparka på. Du var klart. Käft, Mary. Jag blir aldrig. Kolla, det här är jag. Jo, det är han. Han är elak mot er? Ja. Ska jag skälla på honom? Nej, jag vill gå med Henke. Vill du vara med Henke? Det är Liam, där är jag. Nej, visst ingen här så länge. Ja, Liam, det där är jag i min hjärna. Ja, stick in där, jag väntar lite. Jag vill visa mina muskler. De späcker ju någon sån här när jag är nästan. Du bara sticker ifrån. Ja. Can you fuck my room and play Minecraft? Can you fuck my room and play Fortnite? Hej. Det är jättetrevligt. Jättetrevligt. Vilka vapen? Vad man vill, eller? Okej. Vad fan är det där? Nu ska jag tryharda. Den här listan är skit. Åh, vad jag hatar den. Den här listan är skit. Jag ska klä på med tröjan. Ja, men den är jättedålig. Alltså jag är inte Infinity Ammo, jäklar. Vem spelar du med då? Ska jag testa att spela Fortnite? Ska ni testa att spela Fortnite? Ja, testa. Får jag prata också eller? Ja, du pratar i den där.
Okej, men sätt dig då. Får jag sätta mig då? Ja, sätt dig. Oh, jättekul. Ja. Kolla den här. Men den här du, vilken det är den då? Här. Ja. Trycker på att skjuta. Ja. Och den här. Vilken den här? Eller två, den du skjuter med trycker du på för att bygga ram. Ja. Och den här är det två trycker på för att bygga. Vilken värld är mening? Kör nu. Ja, den är. Men jag såg ju bara stig. Måste, du kan inte dölja honom slags. Eller Sixten. Okej, källträ, Slashy. Källträ, verkligen. Vänta! Hoppas du har en riktigt bra kväll. Va? Ha en riktigt bra kväll, Slashy. Okay. Ha en riktigt bra kväll och hoppas du har en riktigt bra kväll. Kan sova gott sen. Ja, jag vet. Ja, hur tittar jag upp så? Alltså. Det är inte lätt, kan jag säga, med de här. Det var inte lätt. Med Fortnite när man är ny. Jag vet själv. Inga fram. Fan, hade jag en jävla flytväst? Det är bara jag som... Flytväst? Ja, oh, flytväst. Kan jag vara backa för att komma till dig? Men alltså, det är inte Infinite Ammo och inga det är bara Fallamers också. Vad fan. Jag går fram. Tjena MC, du kan joina om du vill. Ja, men jag gör ju det här, men den snurrar ju bara. Ja, men du är ju för att du håller på att röra på den där. Nej, jag har ju tummen här. Hur fan ska jag? Kom igen. Har ni skjutat? Skit vapen! Vilken stor värld! Vad är det för värld? Arin! Men vart ska jag skjuta menar du? Tjena! Men jag ser honom ju inte! Var är ni någonstans? Men han hugger mig i ryggen! Hur ska jag kunna skjuta honom då? Arin, du har mycket att lära. Ja, jag har mycket att lära. Du får börja spela Fortnite du med. Du får börja streama. Jag var pickaxen. Jo men kan. Hej, alltså den, vilken? Ja. Den här världen, det får lämna sig allting och inget infinite ammo. Ja, men testa restarta gamet. Vänta, jag ändrar gamet då. För att få lämna sig på sånt. Anton, då, Anton, be Mr. Annas gå live. Jag vet inte om han vill det. Vem hur mår du, min polska bror? Anton, MC? Vem är det som vill att jag ska gå live? Polisen, Louis. Ja, okej, jag gör det. Du ska gå live, så polisen. Mm. Hoppas det funkar. Visst är det nu. Konstigt nu när man säger folk ska joina, då är de inte här. Ja men varför är det? Annars brukar vara en hel storm som joinar, eller hur? Ja. Men annars när jag börjar spela, då vill alla vara med samtidigt. Ja, det får de mig på fortfarande. Men vi kör någon annan. Vi kör Song Wars, go back to hub. Okej, go back to hub. Okej. Ska köra Desert. Ja. Desert, jag behöver hitta den. Elvis! Jag tog Elvis. Han är cool. Han är ball. Wow. Desert. Ja. Va? Jag trycker på den. 2158. Hur många har chattat? Jag har den här. Mår du själv? Desert är här. Jag har den med mig här. Mm. Desert är här. Anton, är du i hubben ens? Vänta, jag är inte där än. Oh my god, kingen är... Ja, jag vet det. King, Anton, jag vet att Anton är live. Jag vet att kingen är live och det är Anton. Är det som är king? Ja. Ten girls. Is it typing the charter, right? Chatta right. Ja, tjena. Ska vi starta? Hur mår du? Jag mår inte bra. Det är härligt själv. Nej. Ja, jag mår jättebra, tack som frågar. Ska vi köra eller ska vi vänta? Varsågod. Anton, ska vi köra eller vänta? Jag kommer nu. Ja. Anton! Hej domaren. Hänger du på att köra lite du sen? Ja, just. Ja. Du får påminna mig. Jag har slått. Anton, visste du, jag var så trött igår när jag väntade på att du... Mm. Jag var så skriv i chatten sen då eller någonting. Anton, du och jag skulle köra igår efter du hade kollat på den där grejen med... Då jag somnade ju. Alltså jag somnade framför mig själv, men jag somnade i stolen som jag spelar i. Men då ska vi till hubben nu? Nej. Sa du ju.
Va? Ja, men alltså vi är i Zone Wars. Vad är ni då? Det är vi i Zone Wars. Längst i honom. Kom. Hit. Fattar ingenting. Nej, jag råkar skriva in så fort jag creator. Nej, jag råkar stå, alltså vad fan gör jag? Oh my goodness. Hallå, tänk på orden, boys. Oh my goodness. Inga svordomar. Nej, no svordomar. Ingen svär. Only good vibes and love. Klock. No drama over here. A llama in my living room. Nej, jag glömt att jag är mod på din. Fisk alltså, jag har glömt att vara alltså, Lukas, lägg av min stolen min, jag får damm på den. Vem pratar du med? Dig. Skriv till mig, skriv min chatt. Jag har inte sett någon. Han har rensat alla sina mods, sina sex. Men skriv. Okej, jag ska skriva. Alltså, jag blir låst utav alla jäkla håll. Ja, oh, sorry, jag tänker bara 93 damage. Ah! Jag skjuter ner. Ja, du får honom. King är i, alltså. Nej, men jag kan inte, jag måste läsa min shop. Nej, alltså, wow. GG, kingen. Sötisen kommer här och bara buffar en. Du vet, det är sötisen. Vem är det? Fight, man. Oh, vilken high run retake jag gjorde, alltså. Mm. Wow. Skrev du min chat ens? Nej, vänta. Ja, du kanske gör klart. Jag vet inte nu, men... Ska bara se vem... Ouch, jäkla sötis. Du är inte alls söt. Nej, förlåt då. Hej, Alva. Nej, men det gör jag. Hur mår du, Alva? Kjell till alltså, dig. Lukas, lägg av. Jag får damm på dig. Okej. Okay. Kjell till det, Alva. Hoppas du har det riktigt bra idag. Ja, det laggade till. Jag ska se det. Hoppas du har en fin dag. I wish that I could turn that. Med mycket spännande time. Roligheter. Aldrig att jag tar den här. Hur mår du, Alva? Hoppas, ja. Så, till 60. Alva, kan du köra live i veckan? Alltså, hur mår du själv, va? Hon har 4 HP. Alltså, efter klockan 4. Efter klockan 16.00. För jag kan inte kolla på vardagar. Då sliter jag i min fabrik. Anton! Anton! Jag mår jättebra, Alva. Mm. Anton! Ja? Visst du, Jerry kommer gå live vid 11. Han kommer köra medlemsgames. Du kan joina. 11. Eller så är medlemsgames. Jag tror att det är för trusted också. Jag är inte 100, men... Ja, jag är medlem just, så jag kan vara med. Ja, är du så fast alltså? Ja, jag betalar. För att ni spelar honom. Mm, jag med. Du. Han var inne på min live idag, Jerry, innan. Ivan. Och så sa han nice? Att... Han shoutade Anton på Discord. Ja, han tog som. Han sa det. Alltså, Lukas! Han skrev att... supporta så mycket och sånt jo, och... Jo, du håller på att peta på stolen. Kom och tjata dig i sån Discord-köven och sånt. Mm. Så det var ju kul. Jag gillar att det max var alla med så att man kan få. Det är kul att han kom in. Mm. Ja, okej. Okay. Jätteroligt. Hoppa ner, du kan ta ut glider, Liam. En fin människa, en fin familj. Jättefin. Hur många lever? Gör det. Hur är det som är kvar? Du, jag fattar. Oj, tredje på streamen. Det är typ mitt rekord. Mm. Nej, mitt rekord är faktiskt 6 eller 7 personer. Mm. Mm. Ja, Alva, du får jättegärna joina, Alva. Absolut, joina på. Oh, Alva, du kan joina. Det är inte så många inne nu faktiskt, så nu kan du passa på. Annars brukar det vara fullt liksom, folk inte kommer in och... Respawna någon eller? Eller är någon kvar? Så absolut, får vara med. Är det, om det är någon som respawnar, säg det. Oh fuck. Men är det bestämt att han ska gå live klockan 11? Ja, det är bestämt. Vänta. Alltså, det blir medlemsgames idag. Någon respawnade. Vad fan respawnade? Ja.
Alltså Lukas, jag har jävla kickad. Nej. Jag blev också kickad. Varför det? Va? Det är bara Anton jag får, eller? Eller? Varför blev du kickad? Jag har inte kickat någon. Inte jag heller. Nej, de blev kickat till Abon, eller? Mm. Jag tror så. Ja, kolla. Vi går tillbaka. Joina igen då. Kan du det? Anton, Anton. Men där är ni i lobbyn eller hubben? Anton, jag ska dra och köra ens Rockos Customs, men vi ses snart. Ja, gör det. Ja, ha det gitt. Varför kan inte? Ja, samma hej. Ja, hej. Hallå? Ja, de kickade och ser. Vad fan, hallå? Vad hände? Jag har inte kickat någon. Det var bara Anton och jag kvar. Joina. Vänta, vi kör här så länge, Anton. Fast någon kanske blir kickad då. Kärlek, ja, verkligen. Försök att joina igen. Ska bara klappa Anton lite. Du kan joina också. Hej, hej. Tack så mycket, det är lugnt. Alva, joina igen och så kom in i chatten. Om du vill prata med oss. Aj, alltså det här spelet! Jag blir galen på det här jävla creative, det är ju skit. Och så wow. Kör till alla, speciellt Träkungen. Tack så mycket, Jakob. Såg inte. Grattis till 772 subs. Senaste kolla på dig hade du 500. Tack så mycket, Jakob. Kärlek. Tack så mycket. Tack så himla mycket. Du måste joina. Ja, jag kommer. Vet inte, Alva. Du får joina igen. Det händer någonting här. Joina igen, Alva. Men spara mig till slutet. Spara dig. Är ni inne? Ja, du kan vara med, Svensson. Kan de joina mig nu och vi kommer in i samma, eller? Ingen aning. Jag ska faktiskt göra och dansa. Om du dör, tjena, du toxic, Gura. Jag vet inte om jag kan sluta med live, men... det kunde vara kul att vara med på hans kast, sån här medlemsgrej. Åh, oh, shit. Men... ja, jag vet inte. Vi får se. Joina mig nu alla. Det går inte att joina. Det ska gå att joina. Den som är partyleader gör public. Det är Liam som är leader. Är det? Liam är partyleader. Japp, det är det. Gör det. Vänta. Så. Public. Då. Nu kan ni joina Svensson, Alva. Här är vi spånade så jag backtabbar. Okej, nu kan ni joina alla. Här kom Kille. Hallå? Tjena. Tja. Hejdå. Alva, nu kom Alva också. Svensson. Har du luften? Ja, du är med där. Ja, det är jag. Ja, det är du. Jag kom på ska pickaxa. Jag vet inte, jag blev med, kan vara kul att vara med på hans sån, men... Var är min... Var dödar han då? Vilken värld är ni? Okej, där. Desert, den vanliga. Varför han dog då? Nej, man får ingen loot heller, det är glider som är med mass. Då var det så igår med. Ja. Men då ska jag pickaxa ihjäl dig. Är det bara du kvar? Ja. Alltså, vem lever? Jag. Det är inte jag. Jag. Jaha, är du kvar? Jag är lite bekyld, kommer jag prata så mycket. Okej, jag kliar på dig.
Jag spawnar alla som du, alla som respawn, alla som respawn. Hoppas du kan klia på dig, Elva. Och är bättre snart i halsen. No strike it there, back. Nu då. Vad gör du, spånar igen? Ja, men då får du gå bak. Men back to habba då. Ja. Så. Men det är nog mer här, va? Vem är det? Jag är kommer sluta 11. Jag vet inte om det kommer sluta 11. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Varsågod. Let's go till min banka. Let's go till min banka. Men William tar bara självmord. Va? Ja, man får inte få damage. Va? Men jag springer jag till stormen. I stormen. Ja, Anton, då får du gå back to hub. Nej, men han, om han joinar nu så kommer han, då spånas han bara direkt, så tror jag. Hallå, Liam, ta bara självmord. Nej. Men all, all... Nej, jag var så nära! Såg du, eller? Nej, jag såg inte. Nej. Jo, men Liam, just take självmord. Jag respawnar, jag med. Det händer ingenting. Nu, respawna hela tiden så går det. Nu späckar jag. Späckar du också, Alva? Vänta, jag var kickad. Varför blev alla kickade? Varför blev du kickad? Ja, men det är för att någon joinar. Jag vill köra redan. Jag joinar igen då. Ja, men nu kommer jag ut igen. Alltså, vad är det här för creative? Kan de fixa det? Tycker de helt dåliga, eller? För fan, varför skulle jag gå för pickaxe? Ja, men jag loggas ut igen. Epic är så skit. Tjena, Jonte. Only six Avenir, vad menar du? Blev du kickad igen? Ja, men jag loggas ut hela tiden. Okej. Okay. Vilken med? Ja, så jag är i makten. Hallå? Ja, här. Varför blev ni fan inte kickade? Box, du kan göra innan. Jag blev kickad igen nu. Vilken med? Ja. Då, nu då? If you want to move, don't unlock you. I wish that I could turn back time. Gissa hur gammal jag är. Du är 55. Vi kör. Nej. Vad ska vi köra? Är du 12? 13? Jag har perfekt. Nej, jag ska vara. Oh, jag kollar inte bak. Ja. Ska jag joina eller vad gör du? Du joinar, ja. Härligt. Men varför är det låst? Men kan ni väl joina? Nej. Men jag kan faktiskt dansa en jäkla. Nej. Sweet. Varför säger du alltid 55? För jag kanske vill säga 55. Hallå, ska vi vara ready? Gaffa ready. Så. Man tar ingen fall eller så. Nolletta. Nice. Nolletta, så. Ska vi ge mina sovar sen, eller? Jag trodde jag hade min shotgun ute. Vad sa du? Alltså, jag gillar inte 55. Nej, men det är 55. Nej, jag gillar inte 55. Är du 18 år? Nej. Nej. Hej. Alltså, Anton. Nej, fixa. Wow. Då säger jag 6. Nej, men det är ju faktiskt. Nej, så får man inte säga. Hej. Ja. Vem säger 50? Är det?
Vad är det? Ah, jävlar, vi blir lasrad, vänta. Jag har ingenting, alla pratar. Vilket är detta? Vem är det? Vem är det? Det är jag, samma, där kan du. Vad heter det? Jag måste gå tillbaka, back to hub, för jag respawnar. Det heter Bapa. Nej, det heter Da. Men Roka skriver fel, jag är 10, okej. Va? Jag kickade igen. Wait, what? Varför spelar jag? Ta public då! Ta public, gör ett party lite. Men är det public? Så kan man göra det public och så slipper man att logga sig ut hela tiden när det kommer någon ny hela tiden. 25, 2, 15, jag har 10 år, nice. Det är alltid jag som har det här i min lifespan. Är alla inne nu som ska vara inne? Nej, jag har kickat den, jag gör jag har ingen vapen, jag kan oskill. Men gör det privat. Men det är på mig, jag har och, eller? Jag kan vänta. Eller gör med ett partylid. Det går inte, va? Ja, jag ska göra det, jag ska. Jo, det går nog. Jag kommer inte in då. Jo, nej, det gör jag. Nej, gör det sen. Nej, det laggar till. It's lagging. It's lagging, men, brother. Okej, jag gör det till private. Sen gör jag dig till... Va? Jaha, jag får späcka det. Men om vi gör Anton till Liger, vänta, så kommer jag till public igen. William! Han dödade mig, men jag hade inga vapen. Så, nu är jag privat. Nu kan ingen göra med. Först nu. Så får jag bjuda in. Du är lite party leader. Ja, jag är det nu. Mm. Nu, nu går vi in alla. Och så, nu kan vi nog... vara Alva. Hon vann. Nice. Grattis. Ingen kommer bli kickad nu. Gå in i världen nu. Nu har jag privat. Bra. Jag är kannibal. Så nu kan ingen joina. Nu kommer inte vi kickas ut hela tiden. Oj, alla, vad många nos, det är 2 noskins. Vad många, okej. Okay. Ja, men du... Lalalalala. Kärle till dig Anton som är inne, kärle till dig Jakob, kärle till dig Alva, kärle till allihopa. Inte till mig. Uppskatta alla. Vickan också, inte alla. Nej. Jo, nu. Jag kan inte ta emot din kärle. Jo. Då skickar han posten då. Nej. Posten, ja. Kommer de inte år. Du skickar posten sådär, sen hans mamma och pappa kollar brevlådan. Bäst är du, Vickan. Vad fan är det här? Vem push upp? Jag kommer ju tro att det är typ en creepy stalker. Fy fan vadå, Ito! Den killstilar mig på Liam. Den där jäkla norsknet. William, I'm coming for you. William! Nej, det var inte William. Jag tror jag 90. Ja, men det var han. Nej! William! Ja, William. Yes, William dog. William! Åh, mamma. Wow. Vad han med var det? Vad man skjuter ner? Vem sa Mohammed? Jakob. Jäkla Mohammed. Jeep, jag känner igen dig. Du är som e-rapar ibland, va? Alla e-rapar. Ja. Men det finns nog som gör det värre än vad andra gör. Ja, jag är ju. Men det är okej. Ja, det gör Liam, det gör Liam. Jag är vad fan aldrig. Jo, alltså, jag har två fest på mig, det är inte bra. Är du kompis med Elvis, eller? Elvis, när han är död. Nej, men inte han. Vem Elvis? Inte den Elvis. Inte kungen av rock. Inte morfar Elvis. Nej, det är så låg! Du kör med mig och Viggo. Jag vet inte, Fille, inte än. Kanske sen. Jag satt där och väntade på att jag kunde hoppa ner. Är du trött? Jag är inte trött. Jag har 55.
Okej, MC, kom sen om du vill. Kärle till dig. Wow. Syskonkärlek, deluxe. Tack för det. Ja, det är syskonkärlek. Jag stökte på dem, så kom det från mig. I wish. Ja. Ja. Är du trött, Anton? No one ever gonna catch me, inte William. Aj. Är du? Jag såg det. Wow. Min lillebror. Lukas, lägg av! Det är okej, okay, jag får. Det är bara kul när vi har lite underhållning. Underhållning med vilken lillebror? Ja, men det är konst. Det är konst, kommer det en Youtube-video eller? Underhållning med min lillebror. Alltså Jacka, jag blir spawn. Jag har precis varit i fight så kommer det någon jäkla och backstabba mig. Aj. Oh fuck, jag är fast och jag kommer dö. Fuck this shit. Jag hatar mitt liv. Alltså! Allting var Lukas fel. Fan gör jag honom. Jag vet, ajajaj, det där är ont. Ajajajajajajaj. För att du håller på och skriker. Nej, då håller jag inte på med. Lukas, klockan är 10:30 och du ska sova. Vad fan? Halv 11. Mamma mia, pizza, yeah! Wow. Vilken energi. Alltså, chefs, nej. Aj, så wow! Wow! Wow, alltså. Man har enligt med Mats och man slänger fallen så de måste köra upp. Okej, härligt. Härligt antagligen att du inte är trött, inte jag heller. Jag kommer bli sen. Jag kommer bli sen. Ingen fall damage. Nej, det är ingen fall damage på. It's no fall damage. It's just to jump down. Crank. Du ska flexa för alla din fixerade position. Och Mohammed? Ja, Mohammed. Det, han säger så varenda gång i skolan också, så jag är inte förvånad. Känner du han? Det är Jakob i min klass. Asså, jag har inte han på Epic ju. Jag vet. Ja, men tyst när du ska sova. Han pratar bara i sömnen. Ja, sure. Du slåssar i sömnen också. Ja, jag slåss i sömnen. Jag pratar i en sömn. Den där grejen håller själv på. Vilken energi. Nej. Okej, det säger jag alltså. Lägg av, Lukas. Du är mini. Lukas, tyst. Lukas, du får inte använda min dator mer. Åh, vad låg han är. Gud, det gäller mig just. Lukas, lägg av! Lukas! Lukas, jag kommer säga till mamma om du inte slutar. Mamma, du ställer och säger inte till mamma! Kom, han har lite energi. Ja, det är sådär. Aj. Men det här då, på går sönder. Jag vet, han är rapa. Tjena YouTube gamers. Joina om du vill. Vi har ju... Okej. Ska han?
kan, alltså, jag kan inte röra mig eller någonting, vad fan. William. Bästa YouTuber, tack så mycket gamers. Kör till dig. Om du vill joina så får du. Du får inte skrika här ute, för du hör grannarna där ute. Vem är detta? När börjar vi? William! William! Hur lång tid är det då? Jag kan inte röra mig. Jag förlorar hela heller. Benen. Inte jag heller. Det var William som kan röra sig. Ja, det var han som kan röra sig. Nu. Du ska inte säga håll tyst. Du kan inte joina förresten, du får skriva epic då. Vi är privat, så var det ju. Hur fan fick man träffa dig? Skriv om du vill joina, James. Om du vill joina. Oh my god, vad är det sämsta loot? Nej, okej. Nu har jag. Det är mig som är heavy sniper, den måste jag döda. Jag hörde också det. Inte jag. Jag vet att det var onödigt. Jag kan inte edita. Nej, jag märker det. Nej, jag höll fram en filmvapen. Jag trodde det var han Jakob jag var i fight med. Eskop Jakob. Va? De gör hål i marken här. Va? Jag har 11 HP. Ja. 40 HP och 50. Nej, så dog jag såklart av billiga med luft. Men ja. Hej Anton, hur mår du idag? Alltså Anton! Kom! Anton, snälla, låt mig leva. Anton, sluta! Eller är det Anton? Nej. Jo. Är det Anton med heavy sniper? Aj! Liam! Vadå? Va? Jag är inte som är. Jag späckar. Men han kanske skyller på mig. Alltså wow. Crap! Krabban kröp ner i sanden. Okej. Okay. Alltså krabbor också. Alltså jag blir... Hur mår du? Det är lite konstigt. Hur mår du? Kör på onsdag. Yes! Vi ska köra på onsdag, Anton. Okej, nu ska jag kolla min start. Vill du köra efter skolan eller på kvällen? Jag kommer hem runt 4:30, så vi får bli då. Vi får bli. Ja. Yeah, boy. Varför känns det som att han trivde? Jag bara, Anton. Hur mår du själv? Inte, vi gör så här. Jag sitter och funderar på Jerrys där. Vad ska jag göra? Ska du vara med? Ska det vara kul? Eller vill inte du vara med? Ja, jag är fan inte till medlem. Nej. Men det fixar vi. Säger jag på alla såklart detta. Jag vet inte vad jag gör med min skärm. Jag bara... Härligt Anton, vad bra. Glöm inte subba om inte gör det och lämna en like, tror jag, uppskattar hon till Ipsen. Tack så mycket. Jag råkar stänga av min skärm. Varför det? Fin text, gamers. Jag ser inte mig själv. Fin text. Tack så mycket. Nu kör vi. Ej, vad mörk min skärm blev. Fan, vad nice. Var det att jag gjorde en fuckad inställning? Åh, gaming. Ej, så jäkla gött. Så. Jag kan ha såhär gaming. Text. Men så här vill jag ha det. Och så jäkla Billian. Han kommer till min span. Men jag är inte ens... Vänta Billian, men jag håller på med min skärm. Men den här då?
Yes. Vi måste göra. Åh, lockad. Att den här fick du förra gången för att du hade heavy sniper. Oh my god. Alltså, är det du som skjuter mig, Anton? Oh my god! Snälla, du är så bra. Jag har ändrat mig sen. Va? Kom igen nu, Trille. Det här var nice. Ajj! Kom igen, Trille. Kältrej, GG, yes. Kältrej, Gamers. Jag är tjej-julgrejen. Jaha. Alva är tjej-julgrejen. Den, ja. Jag tror det var den. Ja. Precis, Nogops. Anonymous. Ja. Julgrejen. Ja, det är Nogops. Ja, Nogops är så. Mm. Okej, okay, nice. Det är kul att ha det här, Alva. I alla fall, och spela med oss. Riktigt kul har jag allihopa här. Vem är kvar? Ja. Det är jag. Han är längst ner. Gå längst ner. Gå längst ner. Kommer du vara på onsdag? Gå längst ner. Och så om någon vill vara med så kan vi köra du och se. Jag vet inte om vi ska spela off kanske om det skulle vara roligare. Anton. Ja. Anton kommer... Nej, han och jag är team. Va? Va? Det var Dreamhack. Fan kan jag Timus. Jag är ingen data, jag har ingenting. Vad ska jag där och göra? Jo men Anton, för jag ska dit. Timus. När är det? Varför har ni mitt team? När är det då? Det är i december. Jakob, var det du som var i mitt team eller? Kanske. Va? Och jag glitchar. Nej Anton, du får inte döda djur i Minecraft. Eller Minecraft. Fan, det gör alla. Det får man inte. Nej, då kan ni fan inte leva. Jo, spel annat. Nu menar jag allting in real. Ni förstår väl. Nej, men jag är AFK här. Det står AFK. Burst är skit. Fy fan, vad dålig den är. Hey, I'm walking around again. Fastnade så kunde den gå, okej. Okay. Jag vet inte Anton om vi ska köra själva kanske. Eller live, jag vet inte. Ja, det är du Anton, eller Jakob som crackar. Nej, typ där. Jakob där. Ja, Jakob, jag får fel namn, okej. Okay. Men vägg in mig. Vem är det som är fotbollskin? Inte Anton. Jag. Nej, men det är inte Anton. Mm. Bara cracka nice i synd om jag tuffar. Åh, what the fuck. De har... en jävla torn ute. I'm a ghost. I'm ghost even. Nej, jag är ju... verkligen inte rätt. Man pushar jag. Är det den jag tänker på i fighter? Ah, men! Vem var det i? Jag, Anton. Japp, det är den jag tänker på. Vad bra det var. Vem är det jag fightas med? Ah, Jakob. Det var bra gjort. Nej. Fastare. Ja, men jag såg den Alva, den videon där du la ut med random vinsten, med random snubben. Den var riktigt bra, du fick ju alla sen en slut. Den var riktigt fint. Fan, 200 pump, vad fan. Ska fixa lite med veckan, okej. Okay. Kör tre, ja.
Vem var jag då? Trille. Vilka är det som är kvar? Jag trodde du var där nere. William. Som vanligt. William! Billy, Billy, William! He is nice. Nej men sätt dig, oh, håll inte någon annan så. Det var onödigt. Wow. Åtta! Ett HP, exakt. Oh. Vem är det som är kvar? Det måste ju vara någon som respawnar. Jag hoppar i. Jag kan inte... Jag respawnar hela tiden. Ja, men om, i så fall får du gå bättre av om du respawnar. Ja, det är ett HP kvar, William. Oh. Jag ställer mig... Jag ställer mig och dansa. Vad händer? What happens? Nu har jag fått en snap. Det var jag. Vänta, jag ska läsa chatten snart. Var tog du vägen? Jag är här. Kan det bli någon... Varför inte? Kan det bli någon nej. Nej! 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 Shouty är en youtuber. Kanske inte om vi kan se med tiden. Så det är trevligt att ha det i chatten. Kolla om jag har facecam på. Kolla mitt ansikte. Nej, det ser inte så rätt. Jag får hela tiden. Mitt ansikte såg helt rött ut förut, men nu gör det inte så. Har du varit utomlands? Har du varit utomlands? Vem har varit utomlands? Om det... Här är Anton. Men vad är du ens? Sköta nu! Jag kan inte så... Försök! Wow! Varsågod Anton, det är lugnt. Fan boxar för mig. Det är fler på min kanal som heter Sixten. Det är många som heter Anton. Det är många som heter Liam. Det är... Två stycken minst. Nej. Det var inget fler. Minst. Ja. Men det är ändå rätt många. Ja, men visst, det är, ibland kommer det in som heter så. Kul. Det är jättekul. Ah, jättekul. Ja, jättekul. Varför flyger den där? Varför är det en bugg där? Ja, ah, jättekul. Jag får vara chans om att en gång i livet. Varför är det den trappan där uppe som hänger ja. Där? Ja, jag märkte det. Jag får lämna vickan. Vad händer med vickan? Livet är sån. Jag 20. Nej. Ja, det är du. Jag 20. Vänta då. Självklart kan jag skicka invite till dig. Oh my god, vad någon kills det där. Japp, det är det. Åh, oh, vad fan! Jag kommer dö 100%. Åh, oh, vad? Aj, aj, vad fan, vad fick jag in där? Jag måste vara. Är du ens här? Jag var där uppe. Oh, jag ska kolla igen. Vänta lite. Ja, vänta lite, Vickan. Men smick. Åh! Kan jag få ha den listan är fri! Snälla någon! Ja, men det ändras! Alltså den här jävla Epic, de får fan fixa detta. Alltså, kan de inte bara fixa någonting?
Kom ni nu, alla. Skicka det till er nu, gamers och Vickan. Lämna Vickan inom. Nej, jag kan inte skjuta nu. Alltså det här jävla kreativ, det är ju stömer som in i... Kör Anton. Så skulle du sagt för dig, stream Anton. Ja, men det är hela tiden buggat den jävla kreativ. Det är alltid någonting hela tiden man får ändra. Hela tiden. Ingen aning. Nu. Varför kan jag inte kasta den? Va? Jag kan skjuta, men kan inte kasta dem. Jo. Va? Vad som kasta? Nej, vad som kasta? Åh, fan vad du låg framme, Anton! Hon är låg, tror jag. Ja, jag skitar. Ja, du tog hon, vad fan. Nej, men vad fan, jag vet. Jag vet inte. Det är kul att vara i hubben, Vickan. Vickan, vad stod det? Han var i hubben nyss. Ja, där kom du in. Du hinner inte, du kommer dö. Du kommer dö. Nej, kom han. Han hinner inte. Ja. Det är hans röst. Ja, när han är på att skri. När han är på att göra mig. Sätter jag mig. Ej, va? Nice, nice, nice. Oh shit, max side. Vad jag kan inte oss. Jag kan inte göra någonting. Tror du gör bra? Ja, det är nog inget fel på dig. Eller Fortnite med. Det är nog inget fel. Det är nog inget fel. Jag tror du är på ganska bra. Ja, det tror jag. Du är nog bättre än jag är. Anton, du måste kolla hur Fortnite ser ut. Är du live nu? Nej, för att man ser inte det om man är live. Ros! Ros och röda bioner är blå. Om ni gillar streamen, varför är då like-knappen grå? Så wow! Är det Anton som har varit igång nu igen? Anton är han som skrev. Jag tror det är Anton. Vad heter han då? Var... I din klass? Anton. Jaha. Ja, Anton är vår klass. Han skickade snabbt, kolla din live nu. Och så såg ingenting. Men nu när den kom upp så tror jag inte han. Ändå kollar hur mitt Fortnite ser ut. Ja, vänta. Var är det du, Anton? Det är inte jag som Anton, nej. Vad fan? Nej. Vem är det då? Jag trodde det var för han skickade ju snabbt. Du sköt ner mig från mappen, va? Man kan lägga sig ner från mappen. Han skickade på Snap, kolla din stream nu, och då var det det som jag redan har sett. Och sen... så skrev du då där. Så om inte det är Anton nu då, så var du lite rare, va? Då var du lite... Då var du lite cringe. Då var du lite cringe. Kan ingen annan skriva där då? Jo, då var det lite cringe att kunde vara Anton. Fan vad jag har alla glider. Jag är ny på kanalen. Nice, välkommen till kanalen. Anton, jag lasrar dig Anton. Liam, vad har vi sagt om det här? Du har inte sagt någonting, för jag är för dålig på lasra. Anton, har du sett min snap? Får man self-promota lite? Helst inte, det är allas vid alla self-promota. Jag är ledsen, Kov. Vad hände med din stream? Min? Ja. Nej, jag satt på en inställning så det ser ut så här. Va? Jag kör med det just nu. Jag är ledsen, Kov. Jag Får jag vara med Isan? Ja, vad är det? Jag trodde det var jag! Vem är det? Anton är live, ja. Sebbe är det, Sebbe. Jag trodde att du var med hela tiden. Är han där? Ja, han är där. Sen, Jakob ska med. Och då? Ja,
Vem ska jag kotta? Jaha, kul. Vem ska sova över år? Jakob ska sova över Sebbe. Eller Sebbe ska sova över här eller något sånt. Och de ska vara med. Kommer ja. Snart, okej Anton. Nej, förlåt Kov, det blev ett missförstånd där va? Jag trodde du var en annan. Men välkommen till kanalen i alla fall. Kasper, välkommen till kanalen. Det var lite konstigt, det var lite ripp. Det var lite pinsamt där. Ja. Fan, vem KS är mig då? Välkommen till kanalen Kasper. Jakob. Om du heter så. Jag gick in på min kanal och tittade. Ja, jag tappade in. Kärl till dig. Anton, det var lite roligt. Det här. Anton, när man har på det här, då ser vissa skins i fån här mycket coolare ut. Mm. Colorblind eller? För grejen är Kov att, om du är kvar och hör det här. För Anton, han som jag tappade med. Han kan komma med såna kommentarer, såna här roliga såna här texter och sånt. Anton! Anton. Vad skulle jag kolla på? Anton, vad skulle jag kolla på streamen? Att det var du? Jag trodde det var du som skrev det med Kov. Åh, det är viktigt. Alltså, Kov skrev där uppe. Rosor, röda, viol är blå. Om ni gillar streamen, varför är då like-knappen grå? Jag trodde det var du. Så jag sa det. Anton, är det du? Fast det var en ny tittare. Det var lite roligt. Anton, vad tycker du om att jag förstört Fortnite? Det är dåligt. Det är bra Kov att du frågar. Att du får, om du får surf på något. Jag skrev bara att du plågar i Minecraft. Ja, jag vet. Ja, det var ju lite pinsamt där va? Herregud. Vem är kvar? Nej, jag ser bara om jag fick plåga djur i Minecraft. Jag. Jerry är live om 10. Ja, jag vet. Kanske inte är där. Vad fan? Jag ska joina nu. Ja. Ja. Anton måste in. Va? Anton måste in. Vem Anton han vill spela med nu eller Anton i vår klass? Va? I vår klass. Nej, han är inte med. Laser. Ja. Han ser så tråkig. Haha, kärlek Anton! Jag ska, men jag innan nu Anton, innan jag ska köra customs med dem. Eller sån här. Åh, vad låg det? Medlems, kanske. Vi får se. Han sitter så. Han sitter bakom. Hur mycket var bättre? 88. Det är olika när man ska döda någon så får man kill, healing per kill. Mm. Ja, nu kan man ju glida och ha en lumat och sen så kan man hugga sig ner genom mappen tydligen. Då blir jag medlem för att spela med dig. Ja, men gå medlem med Jönssonskålen. Då kan du vara med och spela kanske. De ska ha medlemsgame idag tror jag. Varför har jag den här? Kolla min stream Liam! Jag har ett vapen här! Ja, det hade jag också. Mm-hmm. Varför har jag det? Men det var en glitch, du kan byta ut det. Just a glitch, bro. Om man vinner i gamet med sån här medlemskassan. Vafan, jag skickade snap alltså. Om man vinner och sånt, då får man shoutout i Jerry. Du bara lasrar sönder alla. Eller du försöker. Om du tar han nu, Anton. Oh my god. Anton. Vad har hänt med det? Varför är du så bra nu? Du är bättre än mig, typ. Kallar du det här bra?
Ja, nej. Men jo, det var inget. Snöplan i luften, det hade varit något. Alltså, den där är så jävla OP. Antar jag ska dra nu. Good. Jag ska upp vid 7 imorgon. Anton, vi kanske kör imorgon då, men... Ha det bra! Detsamma. Kör då! Åh, oh, wow! Du har ju Photoshop-pengarna i månaden. Ja, oh, du behöver inte bli medlem för dem. Jag ska se hur det blir med det saken. De kör ju live länge, flera timmar liksom. Men ja, ska se. Invar mig ju fin. Jag är public bara, kan du joina? Ändrar inte du till private? Jo, du kan joina Anton bara. Jo, Anton! Hola mi amo! Anton! Vivo en svedia. Hola mi amo, Anton. Vivo en sveden. Nej, jag lämnar igen! Wow. Ja. Okej, okay, kör sån här till när vi ska köra kass, sån här grej med dem. Då kanske kan vi joina dem. Men då får ni titta på streamen liksom. Ja, Alva. Jag är här nu, jag kommer nu. Ja, jag kan inte köra, kolla. Kolla streamen. I hate myself because I am... Nej, men du ska inte hata dig själv. Kolla, jag kan inte röra mig. Jag måste lämna creative. Om 8 kommer du stänga, eller? Om 8... Jag kommer inte stänga av streamen, men... jag vill vara med på deras sån här... medlems... customs. Vill jag vara med faktiskt för en gångs skull. Så jag vet inte hur vi ska göra. Hallå? Va? Jag kan inte röra mig ändå. Så vad tycker ni, streamen? Ska jag bara på några solo så länge? Så vi ska gå live imorgon på morgonen då. Också. Jag ska köra med Jönssonskåren. Jo, det har du. Här har du det. Hos mig har du det, Fylles. Är tydligen. Men det är ingen fel på det. Jag hör ljud. Ja, jag med. Ska du gå in på kanalen där? Antagligen så streamar jag också. Eller så då kör jag där. Och så får ni se på min... live också av dem. Eller så får vi se hur vi gör. Jag lämnar här då. Så länge. Ska inte du spela med Anton? Jo, men Jönssonskåren ska ha som medlems. Åh, grej. Ska du vara det? Ja, jag ska vara med där kanske. Jag är medlem hos dem ju. Är du? Mm. När blev du det? 2 månader sedan.
Det är både för medlemskap och för mods som kan vara med, tror jag. Jag ska se vad titeln blir när de lägger upp. Men jag kan inte vara grej. Klart jag kan vara det. Jag blir inför på det. Aj gud. Svara på Jakob, Anton. Lol. Jag kan inte lägga till mod på deras kanal till någon annan. Det är bara Jere som kan. Ja, men det kan vara nog. Det kan du visst, Filles. Så kör ni kreativ eller kör ni ett så länge, så kan du ju se på när jag kör sån där grej. Kanske. Kan du se? Jag ska köra. Ja, det gör han, Anton. Det är det som är grejen. 11 har han sagt. Jag ska se. Jag vet inte riktigt den här. Jag spelar ni som skriver. Spelar ni alla här? I Creative. Jag ska bara se vad titeln blir när de lägger upp den. Vad de... har tänkt sig. Det vet man inte, Filles. Det vet man inte. Kanske. Eller så kör du skåds. Ja, precis. Nej. Jag kommer inte ta bort din mod, Alva. Absolut inte. Det har jag inte sagt.
Jag ska se vad han säger. När de lägger upp. Nej, det var inte bara dig. Det var inte dig bara. Det var det faktiskt inte. Klockan 11. Ja, jag vet. Jag väntar på dem. Jag väntar här och ser vad det blir. Och se. Sen bestämmer jag om de ska köra. Jag tror de ska köra imorgon också. Om man ska köra då. Eller idag. Vänta också, nice. Kör till det, Alva. Desperat. Tjena Bosse! Jag får notisen när de går live. Jag vet inte riktigt än. Alla, vänta lite. Alla som inte glömt subba och likea nu, kärlek till det, Alva. Jag ska bara kolla här nu när de går så. Så vi ska se här. Ska bara invänta. Kolla snart också. Ska du också, alla ska du också kolla på Jönsöskåren? Är du också medlem? Eller? Eller vad säger ni?
Är du kvar Anton? Bägge Anton alltså. Jag tror att jag kommer bli medlem. Okej, okay, nice. För att ni spelar månaden. Det kommer ordna sig, Filles. Var glad nu. Jag ska köra så nu med Jerry. Ska du kolla, Alva? På... Ja, nej, jag ska inte blocka dig. Jag mår jättebra, Anton. Att gå på Instagram där och följ mig eller någonting och sånt. Så kan vi se när vi spelar på onsdag. Jag kommer strax. Jag kommer hämta en sak.
Jag är tillbaka och jag vet, jag, Jerry. Min mobil är sönder, okej, okay, lugnt. Vi får se vad som händer här nu. Varför kom den upp? Gå in på Jönssonsgården och kolla. Jag har inte skrivit något, nej. Jag ska kolla på där och se om jag ska vara med eller inte. Vi ska se. Ja, jag kollar nu, Anton. Får jag bli medlem, okej. Okay. Jag ska se. Jag tänker köra på min stream i game sån här i så fall. Så vi får se. Vi kan få se hur det känns.
det var inget det priset det inte. Okej, jag streamar med mig med på customs. Om ni vill titta på det. Tjena MC. Härligt Anton, okej, okay, tack så mycket. Du får titta på Jönssonsgården om du vill, eller så. Vad gör du? Jag ska vara med i Jönssonsgården, en sån här custom-grej, så jag ska nog köra där lite. Så får vi se. Hej Anton! Tack! Joina med Anton! Nej, det är bättre kärlek till. Oh, tack så mycket Anton, King du alltså. Jag ska vara med oss så vi får se hur det går. Antagligen Phil eller vad han sa. Ja. Oh. Hej Tio. Gör en banan. Okej, okay, nice. Vinner eller ni som
Fick 20 bomben. Nice. Grattis, grattis. Vad kul. Grattis. Tjena Coolboy, tjena Kevin. Jag var bra Anton, hur var du själv? Jag har väntat, invänta information. Nu ska vi se vad som händer här. Jag ska se vad på den är.
Ja, jag ska spela snart. Ja, jag ska försöka vinna. Jag får hitta koden. Det är bara för medlemmar på Jönssonskaden. De bestämmer. Jag kommer att starta liksom matcherna med liksom tävlingar. Vill man vara med så måste man koppla sitt YouTube-konto till Dulles Discord. När man har gjort det, då kan vi tvinga fram en synkning i Discord. Någon kan hjälpa oss med det. Och tvinga fram en synkning. Och då kommer ni få er rank. Och då kommer ni kunna komma in i Discord-kanalen som heter... Medlem Trusted Custom. Där kommer jag skriva in liksom koderna för varje matcherna som vi spelar. Så vill man vara med så koppla era konton. Om ni behöver hjälp, sätt er i AFK-kanalen och skriv här i chatten. Bara så här, kan någon mod hjälpa mig? Jag sitter i AFK så kommer in och hjälper er. Exakt. Wow, vänta lite. Satan. Ja, motivation. Hon är ju det. Hon är kunnig på det mesta. Alltså i stort. Jag vet inte, det är väl typ inget hon inte kan. Hon kan väldigt mycket om väldigt många olika saker. Till skillnad från mig. Jag kan vissa saker, men jag kan de sakerna väldigt bra. I will play, sorry, det var inte du. Det var ju Jensa Pensa, tror jag. Ja. Sorry. Jensa Pensa, du får ladda ner Discord. Ja. Det är väldigt enkelt att ladda ner Discord på både telefon och dator. Nej, glömde jag det, John? Hur långt det länge... Nej, jag vet. Jag ska länka min kanal. Men var hittar man den jävlen? Alltså wow. Jag kommer lägga en kod, sen kommer jag berätta vad vi kör. Det beror på hur många det är som är med nu. Är det så att det inte är så många, då kanske vi hoppar på samma ställe. Är det så att det är ganska många som är med, då kanske...
men... Har länkat nu i alla fall.
Men... Ja, jag kan inte skriva in koden här när jag är live här. Jag kör live sen efter de här då. Gå in på Jönssonsgården och titta. Jag kan inte skriva in koden här när ni ser här. Det är ju det. Är det okej, Anton? Vi kör senare. Jag går live sen igen. Jag måste bara fixa den. Inte. Ja, för jag måste skriva in koden där och ja, då läcker man koden liksom. Det är ju inte så bra. Jag är ju trusted där i nu sånt. Det är ju det som är grejen ju. Jag tror inte man kan skriva in. Ja, gör det, MC. Men jag går live sen, eller imorgon, i så fall. Käll till dig, Anton. Skriv... Jag är ledsen alltså. Men käll till dig i alla fall. Vi hörs sen då. Yes, yes. Käll till dig. Jag går live sen. Så kan du komma in då och chilla lite. Okej, okay, käll till dig. Hoppas ni får en bra natt och kväll då.